Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. Varmt välkomna säger vi till 343 avsnittet utav Fotbollsmorgon. Mitt namn är Per Frykebrant och med mig idag har jag Elsa Alm. Välkommen. Tack så mycket. Trevligt att vara här. Ja, verkligen. Vi är bara två just nu och vi får väl se hur länge vi är där. Tyvärr inte så jättelänge. Men vi, det var skönt så länge det varade. Nu kom David där och snurrade en show. Ja, exakt. Ja, jag hade hoppat. Jag känner att det här vikarierande perioden var lite väl för kort. Du, det är det 343 programmet idag. Nej, men är det? Ja. Ja, okej. Okay. Fanns det inte typ, finns det inte någon bil typ så här, 343? 343, ja. Nej, det är ju en, för mig är det ju en formation. Men, ja, men det är det ju i fotboll, ja. Just det. Det är den. Dum. Oh. Ja. Jag har suttit hela hela morgonen och tänkt på, vad är det? Ja. Det är 343, ja. Annars, alltså sifferkombinationer, det finns ju några, alltså 747 är väl den liksom. Är det en klassisk bil i Värmland? Nej, det är ett flygplan, en Boeing. Ja, 747, ja, precis. Men vi har ju också det ska vi med. Alltså 240. Är ju 240. Ja, men det är ju en klassisk bil. Det måste vara en klassisk bil i Värmland. Ja, absolut, ja, absolut. Ja, fortfarande. Ja. Alltså, de har kommit vidare från 240. Vadå, det är inte den många elbilar där, inte? Nej. Finns inte på kartan. Nej, det är väl den senaste. Det är det som är rätt skönt för regeringen nu, tänker jag. Att det finns ju åtminstone två landskap de inte behöver skicka in mer el i. Det är ju Värmland och Dalsland. Där känns det som att det är det analoga och det gamla som gäller. Ja. Bensindrivna eller dieselbilar. Eller EPA-traktorer. Är ett bättre samhälle, helt enkelt. Enklare. Vad bättre för? Ett lugnare tempo. Ja, exakt. Ska inte stressa så mycket. Nej. Behöver inte gå framåt allting. Hörru du, jag älskar ju det här när, för om sanningen ska fram, jag hade ju ingen, jag hade ju koll på Elsa och satt och smygstolkade dig ganska länge innan jag skrev meddelandet. Kom det som en överraskning då? Ja, men lite. Ja. Lite. Det är ju så att jag stolkade Elsa och tänkte att jag skulle nog, och efter ett tag tänkte jag att hon skulle passa hur bra som helst i Fotbollsmorgon. Bra scouting. Ja, men så körde jag på en månad till liksom. Så. Du var inte riktigt helt säker. Jo, men man vill ju ändå liksom så här. Kolla referenser. Tror att hon, nej, alltså, tror att skulle hon vilja. Eller, ja, du vet så. Man kan ju inte bara dyka på. Men sen kände jag liksom så här, det här är en som jag ändå tror kommer funka. Och det var ju för att det var en väldigt, väldigt rolig grej som dök upp på Instagram hela tiden. Mm. Jag tror du vet vad det är, för jag skriver också till dig nu. Närvaro. Närvaro. Och du sa det här på morgonen nu också, närvaro. Det är så bra. Ja. För du vet, vart den, för er som inte känner till då, Elsa. Men så fort hon går på en blåvitt match. Eller ett blåvitt sammanhang. Mm. Eller en klubb. Eller en klubb. Eller en middag. Eller någonting. Något ställe jag tycker om, helt enkelt. Ja. Så är det närvaro. Ja. Skriver hon bara. Det tycker jag är så fint. Det är väldigt bra egenskap att ha liksom en catchphrase som man alltid drar. Mm. Vi pratade liksom med Anders Timell mycket om hans... vad han kör nu igen? Stor del av ett liv. Ja. Någonting. Du har ju närvaron. Liksom. Och det är väldigt bra egenskap som människa att ha det. För man blir liksom, man tänker lite extra mycket på en sån människa. Och man vill sno, man vill själv vara en sån som har en catchphrase. Liksom. Jag har inte det. Nej, men det har vi märkt. Du kan hitta in åt det, Per. Det spetar ju väldigt mycket i dina sociala inlägg. Ja. Men det som är roligt är ju att jag har gått och tänkt på det. Och det är ju så oerhört vackert ord. Och liksom en vacker... Liksom, man är närvarande. Alltså man bara tänker på hela liksom begreppet att vara det. Men det borde där, ju fler liksom. Människor vara det. Eller hur? Ja, absolut. Ja, men till exempel... man har det, man är närvarande, man är liksom påkopplad. Man har ett driv någonstans. Ja. Känner du dig påkopplad och närvarande? Det beror på de här matcherna? Ja, men på matcherna känner jag mig alltid påkopplad. Men om man är och tar närvaro på Thai-tigen kanske man inte känner att man är i samma form. Nej, men det behöver man inte vara. Men det är ändå närvaro. Verkligen. Och det är det viktiga. Man är där. Nej, exakt. Man är där. För jag tänkte ju komma till det här med närvaro och hur närvarande man är i samhällsdiskussioner eller bara saker som händer runt omkring sig.
Det var inte överraskande att det kom en intervju från Universal på något sätt efter den granskningen som har gjorts. Och jag kan inte säga att jag direkt överraskade över vem det är som får intervjun och vilken tidning den till slut hamnar i. Och jag vill inte lägga någon värdering i det. Jag bara konstaterar att vissa journalister har närmare kontakter med vissa agenter och andra har med andra. Och här vet man som en att det finns en sån. De har närvaro. De har närvaro ganska ofta. Och då är det ju bäst så att man inte skickar fram en av agenterna utan man tar en av spelarna. Det är bättre då liksom, kanske få lite sympati och så vidare. Och då är det Quaison, Robin Quaison, landslagsspelare men även då från början i AIK. Och en stor favorit till dig får man väl ändå säga. Är ju en av mina största favoriter någonsin i Gnaget. Därför gör det lite ont att han är så taktlös i den här intervjun som han ger med Aftonbladet om Universal. Och att han känner sig pressad att byta agent för att kunna komma hem och spela för sitt AIK igen. Jag tycker någonstans att Fredrik Söderberg, alltså vdn i AIK i det här läget, står ju faktiskt upp. För det är ganska lätt som klubbledare i det här läget att alltid vika sig för en stjärna som vill hem. Mm. Men än så länge håller ju fast vid det. Och det känns inte som att Robin har följt med diskussionen riktigt här hemma innan han ger den här intervjun. Nej, verkligen inte. Jag håller med dig vad gäller Fredrik Söderberg. Jag tycker han är otrolig. Alltså, verkligen på alla sätt och vis. Den liksom, vdn som AIK har behövt ganska länge. Så. Men jag tycker det här... Det är svårt att veta också. Det är lite synd om Robin, kan man ju tycka också. För man förstår att han hamnar i en konstig situation. Jag vet inte hur liksom, lång hans liksom, relation med den här agenturen är. Eller liksom, hur privat den är. Jag kan ju förstå att det är, så här, det är svårt att känna att man måste välja om det är någon man har privat relation med. Så. Men det känns ju också, jag tänker orden han använder känns som att det kommer direkt från agenturen och inte från honom. Det känns... Vilka fastnar du på? Eller ska man säga, studsar du på? Det handlar om ryktesspridning. Mm. Det är inte inga fällande domar. Vilket väl också var med i rapporteringen dock. Mm. Så det kändes som citat som var tagna för att gynna en sida. Mm. Det var inte liksom ett resonerande resonemang från honom. Vilket man också kan förvänta sig för att man antar väl också att det finns ett AIK-hjärta där. Och att AIK behöver ta beslut som är bra för klubben. Så är det ju. Sen ställs det ju på sin spets. Man kan känna sig kidnappad eller liksom så. Men han har också ett val att göra. Mm. Var någonstans känner han att sin kärlek är som störst? Mm. Är det mot agentnätverket? Ja, då förstår jag att han är upprörd. Och så vidare. Och då ska han absolut inte liksom trotsa några av de nya reglerna som AIK satt upp. Utan då ska han liksom försöka landa där och försöka hitta en bra framtid. Mm. Om det är så att han känner att AIK är större, då är det liksom inga konstigheter. Då är det bara att konstatera sig att tyvärr, jag kan inte ha er som agenter nu, för jag vill verkligen spela i min favoritförening. Mm. Och då är det bara att klippa med dem. Så att egentligen är det inte så svårt. Nej. Utan det är väldigt tydligt nu vad klubben själv säger. Det är ingen rättighet att spela i AIK, tänker jag. Utan nej, absolut det är ett inte. Privilegium ja. För många. Ja, det är så. Det. Och någonting som många drömmer om. Och jag menar, då får man ju faktiskt göra ett val. Och här tycker jag verkligen att det är bra att Fredrik Söderberg och AIK faktiskt har valt den inriktningen. För att på ett eller annat sätt så är det problematiskt med den yttre påverkan som just nu drabbar idrotten. Och det går liksom, som många har gjort på skämt och säger att det är, liksom, det är AIK-stilen och hela den här biten. Men det är att göra sig dummare än vad man faktiskt behöver. Det är någonting som riskerar att drabba många klubbar. Och nu har det drabbat AIK och de ska till viss del ses som ett brottsoffer i det här. Sett till att väldigt många anställda upplevt sig pressade och sådär som har kommit fram i rapporteringen. Och i det läget att inte gå ut och stötta klubbens vägval utan att faktiskt uttrycka sig så hårt. Det tycker jag faktiskt är direkt dåligt av Quaison. Mm. Och jag skulle också säga det. Det är inte bara AIK som har använt sig av det här nätverket. Nej. Utan det är många klubbar som har gjort det. Men det har ju blivit ett strålkastarljus mot AIK såklart. Det är en stor klubb och de har använt sig av nätverket mycket. Och det känns som att de har kommit långt in i klubben så. Men så de är i andra klubbar också. Vi ser många klubbar faktiskt som säger att vi ska nog inte jobba någonting med dem. Så det känns som att det är en enad front någonstans. Från fotbollsrörelsen. Mm. Verkligen. Sen just när det kommer till skillnaden AIK gentemot andra klubbar. Just i den här granskningen så var ju mycket av fokuset att det fanns just personer som suttit på dubbla stolar. Och det får man ju utreda och se ifall det finns i andra klubbar också. Men för jag har sett en del också som säger att ja, men, när det kommer till den här typen av uppmärksamhet. Att det är för att AIK berör och sådär. Och så är det ju säkert. Men det finns nog anledningen till att just AIK granskades också.
Och det jag menar är att så här, i det fallet ska man nog passa sig som motståndssupporter i att håna eller försöka förlöjliga liksom det som AIK varit utsatt för. För i mångt och mycket så är det ju att man är ett brottsoffer som faktiskt blivit utsatt för att yttre brottslighet försöker ta sig in. Och det kan man göra sig lustig över om man vill, eller så säger man bra agerat att man faktiskt tar tag i frågan istället. Och så får andra klubbar också se till att se över hur arbetar vi med just den här agenturen. En anledning till att de började granska AIK också var ju att det kom in tips. Det var ju folk i klubbens närhet som sa det. Så det här, vi har sett det här på många ställen, men jag håller på AIK, jag kan ge det här. Så att det var liksom, det var ju faktiskt någon som till slut fick nog med vad man såg, vad jag förstår. Men du har helt rätt. Det kan vara i andra klubbar, det vet vi inte. Men jag tror nog att fler klubbar skulle behöva göra kanske egna utredningar runt hur det ser ut i deras relationer till de som hjälper spelarna. Och vilka som är nära sina egna spelare faktiskt, som man ändå har ett ansvar för om man har i sin klubb. Även fast de väljer sin egen agent eller representation. Verkligen, och inte bara AIK tänker jag, eller inte bara den agenturen, utan nej, alla agenturer. Ja, och där tänker jag också att man ser över inte bara liksom just den här risken för yttre påverkan eller brottslighet, utan också de mindre sakerna, som exempelvis ifall agenter försöker påverka vilka spelare som ska få speltid, exempelvis ifall agenturen säger till vissa typer av spelare att ja, men gör det här på plan för då höjer du din statistik och ser bättre ut, istället för att faktiskt göra saker som hjälper laget. Mm. Alltså den typen av saker finns ju också. Det finns ju, man kan ju prata om den här rena liksom försöker påverka och som leder till liksom brottslighet och den typen av koppling. Men det finns ju även enklare saker eller lättare saker som kanske också är ett problem för klubben eller för spelarna. Och det tycker jag också att man ska passa sig över lite och se över, så att säga. Jag tycker i det här fallet med Robin Quaison, har det någonsin funnits en transfer som är mindre behov av en agent än den här? Nej. Det är liksom, det är det sista kontakt som ska skrivas i karriären. Det kommer inte vara transfersummer inblandade. Du ska inte iväg någon annanstans. Du vet vilken klubb du ska till. Du känner alla till. Ja, men det kommer inte behövas. Alltså, kontraktet, han är ju bortom då. Så jo, men om man ju fortfarande vill ha en sign-on. Jo, exakt. Ja. Det löser det. Du har varit ute. Du behöver inga agent. Samma summa som John Guidetti. Ja. Ge mig Guidettis kontrakt. Där börjar du i förhandlingen. Och så förhandla in en loge. Vad är det Guidetti har i sitt kontrakt nu igen? En loge. Ja. Lite mer, va? Ja. Hörru, du... Det låter trevligt. Vad kritar man på? vi ska alldeles strax... Jag ska ge det till Björn alldeles strax. Tack. Eller efter programmet. Vi tar ju pausen. Det kan vi göra. Det var en övergångssumma, loge. Jag vill ha samma som Elsa. Jag vill ha en lägenhet här någonstans i närheten. Du, så här är det. Att vi ska alldeles strax prata lite grann om var fotbolls-VM 2034 ska spelas. Vi ska också prata om Sveriges match mot Italien igår. Och de som följer Fotbollsmorgon, så för dem så är det ingen överraskning att Linda Sembrant gör mål. Hon har ju en som idoliserar henne här i studion. Ja. Det kommer helt naturligt. Ja. Spela Sembrant, då blir det mål. Världens bästa. Hon är världens bästa. Hon är helt enorm. Mm. Nu ska vi göra till någonting som jag tänkte göra en gång i tiden. Det var att tågluffa. Mm-hmm. Men... Du känns lite för bekväm för det. Ja, eller rätt sagt, jag kom inte vidare. Jag fastnade sen i Danmark. Jag hade så jävla roligt. Så jag kom dit. Köpenhamn. Ja, visst. Fina Köpenhamn. Du vet vad jag pratar om. Jag vet vad du pratar om. Så att de andra åkte vidare, men jag blev kvar i Köpenhamn. Så att jag har ju alltid liksom gått runt med en, liksom närt en, liksom en så här, en härlig rosa dröm, fin dröm, om att det här är någonting som bara vettiga människor gör och folk som har koll på läget. Det här är ju en snubbe som har tagit det ett steg till. För han ska dessutom avverka 23 fotbollsmatcher under sin tågluff genom Europa. Vilken kung alltså. Och det ska han göra på 23 dagar. Så att det här är ju någonting som jag ser fram emot. Vi är ju liksom samma andas barn. Ja, verkligen. Verkligen. Till skillnad från Per som flyger till Köpenhamn varje gång ska hit. Nu, hjärtligt välkommen och god morgon Ludvig Philipsson. Vilken härlig grej du har framför dig. Ja, god morgon på er också. Nej, men det är kul. Jag har ju 11 dagar in av de 23, så man börjar vänja sig med livet ute på tågen. Vart befinner du dig nu? Just nu sitter jag på ett vandrarhem i Stuttgart. Ja, det är ju inte Johan Kutschikastlan som inte är ute, det ser vi. Men... Eller Pintorp. Eller Pintorp. Du,
Vilka matcher har du sett så här långt på dina 10 dagar? Det här är det efter, va? Ja, precis. Så jag började med Sevilla mot Real Madrid, var ju den som liksom startade hela resan, om man säger så. Sen åkte jag förbi Valencia och Villarreal och såg deras samma matcher, för sen åka tillbaka till Sevilla och se dem mot Arsenal i Champions League. Och så var det lite Barcelona i Champions League, Marseille och Aten i Europa League, och sen har det blivit lite franskt nu i helgen. Lille Monaco bland annat. Det är otroliga matcher du har sett, men också lite för bra matcher, ja, för en tågluff. Du måste ner och botanisera i andra divisionen också. Ja, exakt. Kan du inte höra på med Champions League och sånt där? Ja, jag var på Saint-Étienne i måndags. Det är ju andra divisionen. Hur var det? För det är ju för de som inte känner till ett verkligen stor klubb som ändå, får vi säga, lite på dekis just nu. Men var det fullsatt, bra tryck och liksom allt det man tror runt Saint-Étienne? Ja, alltså det var otroligt tryck. Det var det. Två kortsidor som körde på hela matchen för fullt liksom. Jag vet inte, det var väl inte fullsatt, men det var väldigt många där liksom. Så det var, trots att den ligger i andra divisionen, var det sanslöst tryck på läktarna. Du, innan vi går in på mer fotboll och sådana saker, så har jag förstått att trots att du gör en resa som jag ändå högaktar, så finns det folk där ute som var kritiska till din första bild, i synnerhet på din ryggsäck. Alltså, vad är grejen med det? Hur kan de vara så taskiga mot dig? Jag vet inte. Jag ville bara lägga upp en bild liksom, så folk visste vad kontot handlade om. Så tog en snabb bild på ryggsäcken. Det fick bli som det blev. Vi hoppas att de är mer nöjda med kvaliteten nu. Det måste de ju vara. Jag tror i grunden så är de bara avundsjuka. Du har alltså hittills sett La Liga, Ligue 1, Champions League och Ligue 2. Alltså, ja, man blir ju avundsjuk själv. Ja, det är så jävla häftigt. Jag tänker bara så här, att köpa biljetter till Champions League-matcher och sådana saker. Hur gör man det? Alltså det är väl, alltså det är spelt. Är det svarta utanför, eller är det köp online, alltså hur? Nej, jag har gått in bara via deras hemsidor och köpt i princip på alla klubbar liksom. Så har man fått kolla när biljetterna släpps liksom, och högt en plats. Och det har du gjort långt innan, så det blir inte de här spontana, fan vi drar till Saint-Étienne nu. Alltså, är det liksom väl planerat innan? Alltså några var spontana, typ ja, med Sevilla, Real Madrid, där släpptes inte biljetterna förrän, då var ju redan i Spanien liksom. Så den var ju spontan, och sen visste jag inte riktigt vilken match jag skulle på i lördags. Så då åkte jag upp till Anderlecht och såg dem i Bryssel liksom. Så det blir lite spontant ändå. Där dök ju ett nytt lag upp, Anderlecht. Det hade jag inte sagt innan. Nej, du ser. Det finns ju matcher här som vi inte känner till. Vad är favoritupplevelsen så här långt då? Ja, svår fråga, men det, alltså Marseille mot Aten var ju väldigt, väldigt mäktig. Ja. Men den var lite för brödraskapig liksom. De hade ju sin friendship, men Saint-Étienne var mäktig alltså. Den överraskade mig mest i alla fall. Hörru du, jäkla tur att du inte var i Marseille i samband med Lyon-matchen då, som skulle varit i helgen. Hur mycket har du märkt av det, och liksom, hur har det drabbat den allmänna stämningen i Frankrike? Nej, jag tycker inte, eller så vitt jag nu kan, jag är ju undermålig franska, så vad jag har... Jag fattar, det är ju kanske det de pratar med, att man ska lära sig språket i det landet man bor i.
Nu märks det här vandrarhems internetet. Men nu känner jag lite mer att det är tågluft. Ja, när jag radde upp matcherna så känner jag att det här är inte så mycket tågluft. Men nu börjar jag känna det. Tågluft. Ja, verkligen alltså. Ja, men det här gillar man ju. Ja. Jag vet inte, nu verkar Ludvig vara tillbaka här igen. Och du, innan vi släpper dig då. Så är det ju, har lite frågor om resesällskap och vilka som är ute och åker. Mm. Jag åker själv. Det var det simplaste. Eller så, ja, jag åker själv på de här matcherna. Det är i och för sig mäktigt. Är det lätt att få polare när man kommer till olika klubbar och sådär, när du berättar vad du håller på med? Ja, det är det väl. På de man pratar med bredvid på stolen liksom är ju väldigt, ja, men de är både stöttande och tycker det låter som en rolig idé liksom. Och sen på vandrarhemmen så träffar man också en del folk som man sitter och pratar med. Om du jämför lite, har du varit mycket på fotboll i Sverige och sådär? Han är gejsare. Ja, men det, det behöver ju inte drabba även en blind kon. Nej, jag skojar. Nej, men om du jämför liksom stämningen på läktarna i Sverige och sådär med utomlands, så skulle du säga att Sverige står sig? Ja, nu är jag ju inte gejsare, jag håller på Blåvitt. Kolla där. Och där är det ju, där är det ju bra. Där fick du David. Liksom. Stor kung. Men du, okej. Okay. Ja, anledningen till att jag trodde det var Gais, det är ju att Axel Henriksson har kommenterat Ludvigs senaste bild på hans privata Instagram. Aha. Som är från Ayia Napa. Mm-hmm. Är du poler med honom? Ja, det är en kompis. Ja, det är ingen idol, så guys. Det är bara en vanlig kompis. Nej, för om jag hade haft en kompis som håller på att spela upp ett lag i Allsvenskan, då hade man ändå liksom haft vissa liksom sympatier där. Du känner noll för guys, eller? Ja, alltså jag vill ju såklart att Axel gör det bra, men jag ser helst att han lämnar klubb så snart som möjligt. Jag fattar. Hörru du, innan då, Ayia Napa eller Stuttgart, vad väljer du? Ja, svårt, men är det verkligen just det? Stuttgart har väl inte övertygat jättemycket, det är inte så mycket här. Men själva resan i sig går ju för det, Ayia Napa, alla dagar i veckan. Ja. Härligt, en nästan lite avundsjuk och kämpa på. Konstaterar att det är väl 12 dagar kvar någon liten, va? Ja, det nu ska det vara. Något sånt. Mm. Härligt, lycka till nu. Ha det så kul där ute, och när du kommer hem så kan det vara så att du kan få se en kvalmatch mellan Gais och Blåvitt för att få en allsvensk plats. Ledsen Elsa, jag var tvungen. Så jag att det finns mycket, jag beklagar, alltså. Finns mycket att se fram emot. Hej då. Hej. Nej, men en sån tåglig får en ju att vilja komma lite längre i Köpenhamn ändå. Ja, det var väl din liksom ditt schema som var lite tjena. Ja, det är så grejen, vi skulle ju resa runt hela Europa. De andra gjorde ju det. Ja. Men det var inte fotboll på agendan. Nej, samma gäng skulle jag bestiga Kebnekaise med och vände i Nikkaluokta. Det där stötte jag dock. Då satt med så här, du vet, var en sån radio där inne på stationen. Ja. Väderprognosen. Det kommer bli lite regn. Då säger de så här, ja, varmast i landet, Stockholm, 32 grader. Och så gick de igenom så här, och kallast Nikkaluokta, 4 grader. Jag bara, I'm out. Har du någonsin genomfört någonting med det här gänget? Nej. Något, alltså kanske någon utkväll, men jag har inte gjort något vettigt med dem. Otroligt. Du, så här var det. Under helgen som gick så var Elsa framme med tassarna på tangentbordet. Hon brann till ordentligt och skapade en liten X-tråd. Och det är inte en gamla pojkvänner utan liknande, utan det är en tråd man gör på det som kallades för Twitter en gång i tiden. Om skillnaderna på svensk och norsk fotboll. Då tänker jag så här, och vi, att då tar vi in den som faktiskt är ansvarig för fotbollen inom svensk elitfotboll. Och det är ju sportchefen. Det är Svante Samuelsson. Han är den enda riktiga sportchefen, för han är över
32 lag, tror jag nästan att det är. Han är ifrån Småland, vilket gör att det är en vettig människa och ännu härligare att ha det här. God morgon. God morgon. Jag är från Bohuslän från början, ja, men bor i Småland. Mm. Bor i Småland. Mm. Men du är mer smålänning nu? 50-50. Grönhögen. Grönhögen, ja. Möbelånga. Möbelånga, du vet, ja. Det är Öland, Småland. Det äter upp en. Ja. Dina sommartrakter ju. Det är där vi hänger. Ja, ja. Ja, trevligt. Med Andreas Thomsson, gamla Åtvidabergs tränaren. Mm-hmm. Också vill ändå säga Kalmar FF forward. Ja. Var väl där tränare han Öster också. Ja, tränare Öster har han också gjort också. Mm. Och, vilket ja. Gäng. Ja, det är... Ja, det är, du har inte missat någonstans. Jo, vad heter han? Jag heter inte Bönan, din polare. Bönan? Bulan? Bulan. Ja, just det. Ja, det är en riktig legend. Alla, jag kan säga, när man sitter och pratar med folk om annat folk på Öland... Mm. Alla smeknamn. Mm. Det är det sjukaste jag varit med om. Så. Det är mördan, offret, bön. Alltså det är... Men det där är det finaste vi har. Det är liksom en fotbollsfirma. Ja, men det är verkligen... Sagt köttis. All right. Så här är det då. Elsa gick igång och började jämföra lite grann med Sverige och Norge. Var vi är tabellmässigt, alltså ranking. Det är 14:e plats. Vi är på 22:a. Vi är dessutom en dubbelt så stort land invånarmässigt. Så vi borde ha... förutsättningar att hitta de här talangerna. Om vi börjar med då, vem är ansvarig för fotbollen? Alltså så här, för att ta ett helhetsansvar för det. Ligger det på SEF under dig eller är det på fotbollförbundet? Vi är väl i varje fall beredda att ta ett väldigt stort ansvar. Vilket jag tycker vi ska göra tillsammans med våra 32 klubbar. Och jag har ju mycket diskussion med våra 32 sportchefer just om de här frågorna. Hur vi ska kunna bli mer konkurrenskraftiga. Sen har det väldigt mycket med Svenska fotbollsförbundet också att göra. På vilket sätt då? Framförallt ska jag säga spelarutbildningen i svensk fotboll. Någonstans började med att vi måste bli bättre för att få fram tillräckligt många bra spelare, svenska spelare. Och då kanske vi måste ställa lite högre krav på vår spelarutbildning. Och det är kanske lite så att alla ska inte göra precis likadant. Vi kanske kan acceptera lite mer att de som verkligen har ambitioner att bli elitspelare kanske ska få... På väg som är lite mer högre nivå på längs vägen för att bli till det bra för att kunna bli etablerad som elitspelare i Sverige eller förhoppningsvis utomlands i nästa skede. Då. Så det är väl en mix av det, ska jag säga, ett samarbete. Men vi måste ju ta ett stort ansvar. En bara snabb grej, för jag tycker det är superspännande att säga, de som har en ambition eller de som vill bli elitspelare, vilken ålder pratar ni om då? Alltså, våran bild är väl att vi är väldigt duktiga. Dels har vi infört en ny certifiering sedan 2 år tillbaka som ställer mycket, mycket högre krav på våra klubbar på hela utbildningsmiljön. Men vi tycker nog att vi är ganska konkurrenskraftiga i åldrarna 16-19 år om vi jämför med våra grannländer. Men lite på 12-15 där så är de lite vassare än oss och tar lite mer rejäla kliv för sina bästa spelare. Där vi har mer en tradition kanske, vilket är bra på många sätt, att alla ska få med och alla ska få samma förutsättningar. Men kommer vi inte katta vid 16-19 då? Ja, men frågan är om man kommer i kapp, det är väl det som är frågan lite grann. Kommer man i kapp eller är man lite för mycket efter som aldrig blir, tappar man några års utbildning som gör att man inte blir, liksom, får ut sin fulla potential. Så det har vi rätt mycket diskussioner om. Sen måste vi också ta ett stort socialt ansvar inom fotbollen. Så det, båda de sakerna måste funka, men jag tror liksom att kanske att elitmiljöerna skulle få lite större möjlighet liksom att ha ännu högre kvalitet på sin utbildning för sina spelare då. Vi ska inte fastna så mycket i det, vi kommer på andra grejer sen, men det... Många andra pekar på är ju kanske inte att det är någon tidigare satsning eller någon tidigare liksom träning, utan vi har inte plats att träna på. Alltså att det är det som är stora grejen, och att även det som har gjort att, om man kollar på de bästa spelarna i världen någonstans, eller som har blivit det, där är det ju spontanfotbollen någonstans som har gjort att de har spelat väldigt mycket som inte varit organiserat utav ledare eller lag, som har varit en, när de pekade, så det är därför det gick speciellt bra. Hur jobbar ni med sådana frågor som kanske är liksom, den infrastrukturen inte ens är på plats för att kunna bedriva det ni vill bedriva? Ja, det här är egentligen lobbyarbete mot politiker, så här, för de som sitter om besluten, kommun och regering och riksdag och så vidare, och idrottsminister, allt för det. Men bara för att koppla till kommentarer, liksom, framförallt storstäderna är ett problem att komma åt planen. I ett längre perspektiv bak, då ser vi ändå, liksom, förr fanns det inte ens konstgräsplan i Stockholm. Så då kanske 20-25% av spelarna växte upp i Stockholm. Mm. Det var väldigt få som var i landslaget för 10-15 år sedan. Det där har ju ökat i takt med att nu är konstgräsplaner i alla fall 10 år, 15 år kanske. Så jag tror att
Men det är för få planer och det är för många spelare på för liten yta i storstäderna. Det är ett problem för oss naturligtvis. Mm. Lite mindre problem i mellanstora städer. Fast då är vi inte ledare. Alltså, nej, då blir det, då blir den... den men det här lobbyarbetet som behöver göras, oavsett om det är... Jag menar, kolla liksom så här, kulturen har lyckats få in en 1%-regel kring att 1% av all liksom offentlig finansiering när man bygger någonting ska gå till kultur. Vi har många andra länder, vi har också i Sverige kring att det ska vara, finnas ett liksom, viss volym av liksom fri, eller idrotts eller vad det kan vara ytor när man gör nybyggen. Men den typen av lobbying, det känns som att det är liksom någonting som RF borde liksom ligga bakom tillsammans då med Fredrikssons specialistförbund. Är det någonting som sker kring just den här frågan eller hur, vad vet du om det? Absolut, och våra personer på styrelsenivå hos oss och förbundet har ju den typen av möten och vi hade besök av idrottsministern på vårt senaste klubbchefsmöte och lyfte fram våra synpunkter där, så absolut. Sen är det ju en lång process och det måste prioriteras ekonomiskt i ett samhälle idag som har andra problem också. Så det måste vi respektera. Kanske det, därför men, vi har de här problemen. Exakt, ja. Och det är väl vårt starkaste argument. Kanske, ja. Att vi tycker att det finns en väldigt stark koppling till ungdomars sysselsättning från ung ålder. Ja. Och liksom komma bort från problemen om vi äldre. Då. Och då tycker vi idrotten är en fantastisk möjlighet. Och lagidrott ännu mer kanske då. Mm. För det är just ett intressant exempel. För att om vi jämför med Norge exempelvis så är det ju så att de har på en befolkning som är ungefär hälften av Sveriges. Så har de ändå 100 fler konstgräsplaner i hela landet. Alltså vi har typ 900 och de har typ 1000, lite mer. Och sen har de också dubbelt så många inomhusplaner som i Sverige. Alltså inomhusytor där du kan spela fotboll. Och det är också intressant att vi pratar om just RF. För de har ju också kollat på hur kommunerna jobbar. Och där är det ju så att 60% av alla kommuner saknar en överblick över hur ser infrastrukturen ut för idrott i den här kommunen och hur ser planen ut framåt. Och jag kommer ihåg när vi var här för ett år sedan och pratade lite om idrottsfrågan inför valet. Och då pratade vi om Solna exempelvis, där man inte hade byggt en ny idrottsplan sen, eller en fotbollsplan sen 2002. Då kan man ju tänka sig att befolkningen har ökat ganska mycket där. Det känns som att det finns lite att göra, kanske i den här frågan. Det gör det absolut. Jag upplever att det finns lite skillnad på kulturen i Sverige och Norge. Jag spelade, bodde i Norge i 4 år, för jättelänge sedan förvisso, men ändå. Och jag upplever att det är större fokus på deras elitidrott. Samhället är beredd att ta större gemensamma tag för att de ska vara duktiga både i fotboll och sporten, men ni ser även individuellt i friidrottarna nu och deras alpina landslag och så vidare. De prioriterar det högre i Norge än vad vi gör i svenska politiken och samhällsklimatet. Liksom. Och där har de en fördel i perspektivet. Vi är lite, liksom, inte riktigt på hugget här, tycker jag. Hur ser ni på, det är mycket det här med tidigare år och liksom vad man ska göra. Och det finns en motstridig liksom lite forskning runt det här med hur tidigt man ska börja med akademiverksamhet till exempel. Att man kanske inte ska börja vid 12 som du pratar om, att det kanske är vid 15 års ålder. Hela den forskningen och liksom, vad tänker ni kring det? Ja, men vi följer det väldigt noga. Sen har väl vi kanske våran bild av vad vi ser i våra klubbar. Och jag tror det är väldigt viktigt att skilja på. Det är inte frågan om vi ska bara selektera och välja bort spelare. Och sådär, men liksom, bättre utbildade ledare, bättre möjligheter, bättre planer, fler träningstillfällen. Jag tror vi är lite rädda för att träna fler gånger. Mm. Vi gör ju väldigt mycket att man ska göra olika saker. Min generation är uppvuxen med det, att man spelar fotboll några månader på sommaren. Så gjorde man något annat på vinter, med innebandy eller hockey. Sådär. Men vi ser ju att det räcker ju inte till om man ska bli en internationell fotbollsspelare. För när vi tittar på de som verkligen blir det utan så spelar de mycket fotboll. Antingen organiserat i en klubb eller spontant som vi pratade om innan då. Och det handlar inte om att välja bort, men de träningstillfällen måste bli bättre, liksom, och gärna lite fler. Mm. Sen ska man tycka det är roligt att spela fotboll och det ska vara ett kamratskap. Och det utesluter inte det andra, men lite för mycket har vi en tradition att det är föräldratränare, de som har tid ställer upp och så där, och de gör det väldigt hjärtansvärt och lägger ner mycket tid. Men frågan om kunskapen är tillräckligt stor till att utbilda spelarna. Mm. Framförallt de som ska sen konkurrera i allsvenskan eller kanske ännu tuffare mot landslaget. För där är den stora grejen, tycker jag, med att just kanske inte att de är bra, men att man hittar en väg framåt för de som vill. Absolut. Alltså vid en tidig ålder. Ja. Som har drivet. Mm. Men där känner jag att plantider stoppar eller kanske kompetens från tränare för att det är föräldrar som går ner och liksom gör det man ställer upp. Mm. Man tar den för laget liksom. Och det är ju väldigt fint för det. Ja, och jag älskar det. Jag älskar det. Och det ska inte ta bort. Ja, nej, så de hela, som vill lite mer. Och hur gör man det? Hur kan man göra det på ett bra sätt? Finns det i andra länder hur de jobbar på det sättet för att liksom, de får... Ja, andra länder är det mycket, mycket mer uppdelat mellan grassroots och elit liksom.
tid. De vet ju, de förstår ju nästan att vi förklarar hur vi jobbar, att det är liksom integrerat mellan bredd och elit i svensk fotboll. Utan det, där är du antingen eller väldigt tidigt. Men, och dit vill ju inte vi då kanske. Men vi tror, vi har mycket, flera klubbar som börjar med lokala regionala samarbeten nu. Det är elitklubben i region startar samarbete med 10, 12, 15 klubbar runt om sig. Och lär känna varandra och de kommer dit och har träningar. Och man, några av deras bästa tränare får komma någon gång i veckan och träna kanske med elitklubben. Så den typen av ekosystem, man ska kalla det, tror vi väldigt mycket på. Och då får man liksom en mer, större acceptans från de andra klubbarna. Liksom att det kanske ändå till den elitklubben som spelaren sen, våran spelare sen ska till. Och att man är stolt och glad över det än att man snarare tycker att fan, nu snodde de våran 13-åring här. Liksom. Så där har vi elitklubbar jättestort ansvar. Tycker du att det, vi har haft liksom... När man pratar om den här typen av frågor med många kring... Många tycker att föreningslivet lever kvar en, liksom en felaktig myt kanske, eller om den är felaktig vet inte jag, men att det ska vara ideellt. Har den liksom, är det en liten mytbild nu? För jag tänker så här, idrotten är ju inte vad den var, och speciellt inte fotbollen för 30 år sedan till exempel. Vi ser ju nu hur några andra länder i takt med att, ja, men de här senaste 30 åren, värdet på den här sporten har ökat ganska mycket och man har lagt in insatser för att fånga det värdet. Men har vi liksom, lever vi fortfarande kvar lite i någon gammal mytbild? Till viss del gör vi det, och till viss stor del vill vi göra det, för vi tycker ju om det. Det är en del av vårt svenska samhälle och vår idrottskultur och sådär. Men det är klart att när, internationellt så ägs ju klubbarna av internationella investerare som vill avkasta med kapital. De har ju inte det perspektivet när de ska försöka få fram duktiga fotbollsspelare som de ska sälja dyrt på transfermarknaden. Då väger ju inte de in sådana breda samhällsmässiga aspekter. Liksom. Men vi gillar ju det, och vi, jag är helt övertygad om att det går att kombinera det, men jag tror ändå att våra elitmiljöer måste ändå få tillåtelse och liksom lägga lite större resurser och ha lite högre kravbild, bättre utbildade ledare, mer träningar för de som verkligen vill försöka bli elitspelare. Om vi ska klara den internationella konkurrensen. Jag frågar bara, har ni satt upp ett mål? Alltså vad ska vi, med alla förändringar som görs, vad är rimligt? Alltså var ska Sverige befinna sig i en internationell kontext för att vi ska känna så här, men nu har vi gjort allt vi kan. Vi når hit. Vad ser ni framför er då? Ja, men det är en jätterelevant fråga. För någonstans kan vi ju också välja att inte bry oss om det, utan vi ska bara göra det så bra som möjligt med vår svenska modell. Och sen om det inte räcker till internationellt så spelar det inte någon roll. Men vi vill ju naturligtvis konkurrera internationellt. Och där har vi haft en målsättning de sista åren. Att komma upp till topp 15 där Danmark och Norge ligger ju. Problematiken för oss är ju tydligt att liksom, då måste man lyckas åtminstone med två lag varje år i 5 år för att samla upp de poängen. Och vi har haft några bra år, men vi hade ett dåligt år för 3 år sedan. Och nu har vi ett dåligt år i år som vi kommer bära med oss i 5 år. Så jag tror att vi kommer nog välja att titta mer framåt varje enskilt år. Att vi ska prestera bättre och liksom ha en målsättning att åtminstone 2 lag tar oss in i gruppspel. Vilket gör att vi samlar över tid kommer samla in tillräckligt många poäng. Så som Norge och Danmark lyckas göra då. Men vi har haft några dippar. Hade vi varit lika bra som vi var förra året, 5 år i rad, då hade vi också varit topp 15. Men nu har vi en dipp i år och då kommer vi bära med oss till 5 år. Så. Men absolut ska det vara en ambition och det var ju inte, Malmö har ju varit i både Europa League och Champions League, alltså i relativ närtid. Så att liksom det här kris, känner du att vi krisar på lite för hårt när vi får 1 år dåligt? Snarare än att våga lufta upp när det går bra för, låt säga Malmö. Och säga så här, titta vad bra det är med den svenska modellen. Med bredden och eliten som liksom går hand i hand genom livet. Liksom så. Ja, men, ja, i min roll måste jag ju vara mer långsiktig och lyfta blicken. Precis som du säger, att vi behöver inte gå längre tillbaka än förra hösten. Då vann Djurgården 2 matcher mot Molde. Liksom. Det var inte krisen då. Alltså, och det är väldigt nyligen. Vilket ändå blir mer imponerande nu med tanke på... Alltså om man kollar på de matcherna efterhand som Djurgården presterade förra året. Ja. Så är det ju väldigt mycket mer imponerande än vad man kanske kände då. Med tanke på hur bra de just Molde presterar i år. Och sen ska man veta typ Molde liksom, som i alla år har en väldigt rik investerare bakom klubben. Som satsar väldigt mycket pengar. Vilket gör att de kan ha en hög nivå ekonomiskt i sin verksamhet. Man måste liksom känna till de detaljerna kanske lite grann då. Men annars tycker jag på ett sätt att det är bra att det blir krisrubriker. För det liksom gör att man måste rannsaka sig själv. Och det blir diskussioner. Vi kanske vågar ta några beslut framåt som vi behöver göra. Vi kanske har mer sjukdomsinsikt än många andra länder. Ja, det tror jag det är bra att vi har. Sen funkar ju liksom, debatten funkar ju så att när det går lite dåligt så maxar man ut det hållet. Det går lite bra. Så det är superbra liksom. Sen måste ju vi i våra, typ jag och motsvarande roller måste vara lite mer balanserade kanske i den analysen. Hur mycket borde vi jämföra oss med Norge? För jag tänker som, vi vet ju alla hur rikt det landet är. Deras statsbudget är liksom 10 gånger större än vad Sverige säger. Sverige lägger... Men de har sämre vägar. De har sämre vägar, men de lägger mycket mer, vi lägger mycket mer procentuellt sett från statligt håll på liksom, i idrotten än vad Norge gör exempelvis.
Är det lite orättvist att också jämföra med Norge? För Norge är ett ganska speciellt land. Nej, men det tycker jag inte. Jag tycker att vi ska vara bättre än Norge. Mm, jag tycker egentligen att vi ska vara bättre än Danmark också. Men just nu är vi inte borde inte vi vara i paritet med, alltså bara sett befolkningen? Det är ju typ Belgien, Portugal, alltså runt där. I befolkning, men sen om du ser på deras ekonomi och vad det är, inte så att de bara plockar belgiska och holländska spelare. Utan de kan liksom, nej, det, den är ju så liksom global nu, fotbollen. Så har du till mycket pengar så kan du plocka in spelare. Men det far efter att den portugisiska bör egentligen inte ha, alltså så här, landet Sverige och landet Portugal, så såklart att vi kan jämföra oss ekonomiskt. Absolut. Med dem. Så det är inga konstigheter. Mm. Det som är ju att det jag vet att ni har jobbat med på SEF också, det är ju att är det Porto, tror jag, 65% av deras omsättning är på transfers. Mm. Alltså de är sylvassa och jätteduktiga på att plocka in unga spelare, förädla, utveckla, sälja. Återinvestera i det hela tiden. Där är vi så här, jag tycker att någonstans sitter vi ganska ofta så här, vi kan inte, vi har inga rika ägare, men hur fan jobbar vi för att öka vårt kapital? Mm. Ja, men alltså, att köpa hem en jag vill inte hänga honom så, men John Guidetti kommer aldrig öka AIKs liksom egna kapital på det sättet när man köper hem en sån, om det inte är så att han skulle varit en ja, men någon seniorspelare och alla runt omkring honom flyger och man kan säga det. Men det är inte det man gör, utan klubbarna i Sverige verkar inte... De vet att vi ska göra så här för att öka vår kaka och tjäna mer pengar. Men de gör inte det. Och jag vet att ni har suttit med det. Vad beror det på? När alla vet att... Jag tror att det är ganska långa processer. Men det du pratar om är det vi jobbar med, det som vi kallar projekt 500. Ja, exakt. Som har fått sitt namn, att vi har många år sålt spelare för 300 miljoner ungefär från Allsvenskan. Då sa vi, borde kunna, om vi tittar på Portugal och Danmark, så borde vi med motsvarande förutsättning kunna nå i alla fall 800. Och då, Norge och Danmark. Norge, ja, men jag bara, ja, men var lika skicklig utan förutsättningar. Och då sa vi att då ska vi öka från 300 till 800. Det är 500 och därför kallar vi projekt 500 då. Men det, till vilket år tänker man? Vad sa du? Till vilket år? Vi har inte satt något år till det, men man kan konstatera att förra året så sålde vi 600 helt plötsligt. Mm. Och även i år ser vi ut att sälja någonstans på 600. Mm. Så vi har fått ett hopp från 300 till 600. Sen beror inte det bara på det naturligtvis. Men vi pratar väldigt mycket med klubbarna och har de perspektiven. Sen vi kollar på truppstrukturer och hur, när man säljer spelare, vad ersätter man? Har man ersättare på plats redan? Kommer de från akademin eller köper man in en 29-åring och sådär? Och det handlar absolut inte bara om unga spelare, men det gäller att ha liksom en översyn av sin trupp med olika typer av spelare. Mm. Några nyckelspelare som bär laget förmodligen är 25-29 i primen, men du har några hela tiden som är på väg upp och som börjar leverera, som du kan sälja för mycket pengar. Och du ska helst ha så få som möjligt liksom gamla som inte får speltid. Mm. Det kostar bara pengar sådär då. Så de resonemangen har vi väldigt mycket med klubbarna. Men vi ska också vara väldigt tydliga att det handlar inte bara om att spela med unga spelare. För då blir förmodligen laget inte väldigt bra. Men att ha en mix som man hela tiden har en långsiktig syn på. Liksom hur bygger vi vidare den här truppen mellan varje fönster. Och när vi säljer honom, vem ska då ersätta? Sådär. Och det ser vi på när klubbar har anammat det mer än andra, skulle jag säga. Då. Mm. Tänker du på typ Elfsborg som är ändå det laget som ökar sitt truppvärde mest varje år. Sett till att de också är duktiga på att plocka upp yngre och... Har en spelidé från egentligen till U till A. Att man spelar på ungefär samma sätt som folk är förberedda när de kommer upp. De har varit duktiga på mycket. Och framförallt, de har ju varit duktiga framförallt kanske att ta in unga spelare som går rätt in i A-truppen snarare. Så jag säger. Alltså, några Landskrona exempel. Jesper Karlsson från Falkenberg. Liksom. De kanske inte fått upp riktigt lika många från sin egen akademi. De fem spelarna som spelar för Elfsborg nu, deras egna produkter. De är ju plus 30 alla tre som heter. Så de var ju en gång i tiden i Elfsborg varit ute. Sen är ju Elfsborg otroligt duktiga på att bygga miljöer som gör att deras spelare vill komma hem. Och de här fem spelarna har ju dessutom kommit hem och levererat. Ja, liksom. Men Elfsborg, så det är inte så många från Elfsborg egna kemi i laget nu. Utan där har de varit duktiga på importer med lite Island och så vidare som gjort det bra med afrikanska spelare. Och så de har ju, men de har jobbat väldigt strukturerat. För den, den går ju lite under radarn det där. När man pratar om Elfsborg så tänker man det hemvävt och alltihopa. Men man kollar deras start 11 nu på de yngre spelarna. Det är ju precis som du säger. Det är ju inte några lokala förmågor som springer. Inte just nu. Nej, det kommer upp nya. Ja, absolut, så är det ju. Absolut. Och de har gjort det. Sen ska man säga att de har sålt egna också. Så att det är väl klart att det... Men de jobbar väldigt bra på många sätt. Men man ska också se de nyanserna, jag tror jag är viktigt. Men jag tänker att det är lätt också för unga spelare att komma fram i Elfsborg. För att de har en tydlig spelidé som alla är införstådda med. Och de scoutar också spelare efter spelidé istället för spelare. Som sen de kan utveckla en spelidé kring. Mm. Och det är ganska olika strategier, tänker jag. Mm. Och det är, nyckeln till det mycket tycker jag är ju Stefan och Jimmy Thelin. Liksom. De tar in Jimmy Thelin och tror väldigt mycket på honom. Man får en rätt tuff start första åren. Men Stefan är ändå övertygad om att det är en tränare som han ser jobbar väldigt bra för Elfsborg över tid. Så vi måste ha tålamod. Mm. Och dessutom har Stefan en position i Elfsborg
där han får förtroende av styrelsen och tar det beslutet och har det tålamodet. För det var rätt så stort tryck på gång liksom, att de skulle byta tränare. Och jag tycker det är väldigt kul att se att det ger effekt och de får belöning för det, det är långsiktiga tänket. Och det försöker vi liksom diskutera med alla våra klubbar. Sen är det lite enklare och svårare olika typer av klubbar att vara långsiktigt som vi vet av olika skäl. Förutom just liksom det här då, inom ram för projekt 500 och diskutera med klubbarna och utbilda jobben också med någonting för att så här, vad säger, skapa rätt förutsättningar för klubbarna också. Jag tänker en sak som jag tror vi diskuterade lite förra veckan med vad Kim Hellberg föreslog till exempel att så här, ska man lägga till två lag till i Allsvenskan för att det ska bli lite lättare att kunna liksom, rotera och få in liksom, nya spelare för att det inte ska bli liksom den här kniven mot strupen så fort man liksom torskar två matcher. AIK, Göteborg i år till exempel. Ja. Det är inte, de är inte benägna att köra egna unga. Nej. Utan att då köper man in någon främlingslegion för att säkra ett kontrakt. Mm. Kim tänker då att med två lag till så har du kanske några som kommer vara lite sämre. Och fler svenska spelare kommer få chansen. Och det blir inte samma panikkänsla snabbt. Så kan det ju vara. Det finns ju två sidor. Vissa planerar för att du har färre lag för att få en bättre kvalitet totalt sett. Liksom. Vi hade en konferens med klubbcheferna för två veckor sedan. Där vi hade upp den frågan. Vi tittade lite på historiken i Sverige. Vilka olika modeller vi har haft. Och vilka modeller som finns ute i Europa. Diskussioner kring det. Och vi har haft precis samma modell sedan 2008. När vi gick upp till 16 lag i Allsvenskan. Superettan. 16 plus 16. Det har vi kört nu 15 år. Liksom. Så resonerar vi lite om det. Ska vi göra något annat? Ska vi spetsa? Ska vi vara fler? Ska vi vara slutspel? Sådär. Men känslan är väl att de flesta tycker liksom att de är rätt nöjda med det formatet som är nu. Sen kan man å andra sidan säga liksom att kanske borde AIK och Göteborg kunna prestera bättre så att de inte är där. Det är en sån underprestation så att jag tror inte ens att 100 lag hade räddat dem. De hade räddat ner skiten ändå. Liksom. De har hittat andra vägar och blir ännu sämre. Men det här med att spela fler matcher då? Mm. Alltså man kollar med... jag satt igår och bara tänkte hur man matcher spelar ett Arsenal per år eller ett United eller Liverpool eller... Ja. Klubbarna internationellt spelar bra mycket fler tävlingsmatcher än vad vi gör. Där fanns det en gång i tiden, och nu kommer folk börja garva, men jag tror att vi är redo för en Royal League. Ja, jag ser att du bara ler innan du sa det. Ja, verkligen. Nej, men jag tycker att det var en bra... Alltså, vi var inte mogna för det. Nej, inte då, men jag tror att nu när fotbollsvärlden ser lite annorlunda ut. Mm. Vi har nästan 3 miljoner som går och kollar på Allsvenskan. Det är mycket folk i Norge. Alltså... Då var det liksom så här, vi såg ju så mycket ner på Norge då. Tänkte, vad fan ska vi spela fotboll mot norrmän för? De åker ju bara skidor liksom. Men nu verkar det som att vi har byggt upp någon form av ett starkare relation, en band. Man har bättre koll på de olika norska lagen. Bättre möjligheter att spela fotboll en tid om året också än vi hade då kanske. Sådär. För då var det på Bårsta IP med, du vet, de skottade bort det bästa, värsta liksom. Så det var ju inte speciellt kul. Nej. Det som ändrats sen det ska jag säga dock är att vi ändrat Svenska Cupen var inte på det sättet. Nej. Då. Så nu har vi våra gruppspel i Cupen i februari-mars som gör att tävlingssäsongen börjar tidigare än man gjorde tidigare. Vi börjar i mitten av februari ungefär med Svenska Cupen. Och vi kan också uppleva att klubbarna prioriterar den tävlingen väldigt mycket. Både som titel och en plats i Europa och sådär. Men vi behöver spela fler bra matcher. Våra problematik från april till november är ju att få in våra matcher alltså. Vi har ju otroliga problem med bara att få in våra 30 omgångar plus kvar plus en Svenska Cupen-match plus en final liksom. Efter att FIFA har lagt ut landslagsdatumen och så lägger UEFA ut alla sina datum för Champions League, Europa League sådär. Och så måste det vara någon form av semester på sommaren och så vartannat år i ett mästerskap. Det finns liksom inte utrymme när man sitter med kalendern och får in fler matcher. Om vi inte väljer att spela längre då i november och kanske in i december. Men du har helt rätt att vi behöver fler kvalitativa bra matcher liksom för våra spelare. Om ni startar Allsvenska tidigare, som ni gjorde något år när vi hade en... Ja, vi testade ju det ett år. Det var ju varje vinter. Det kom ju inte en människa att titta på matcherna. Så efter den säsongen så alla klubbar aldrig mer. Men nu har det gått 10 år drygt sedan dess. Alltså det, vi kanske är mogna för det, men då måste vi i så fall ändra kuppen. Och sådär. Så allt hänger ihop sådär. Men att vi behöver fler bra matcher, det är nog överens om. Och hur ska ni göra för att skapa det då? Om det, med alla ingångsvärden du har. Ja, men dels måste vi i så fall spela längre in i november-december för att få in matcherna. Och det skulle i så fall kanske vara att ändra formatet på Allsvenskan Superettan möjligtvis. Liksom, så att antingen man har fler lag eller hittar ett annat format. Det finns lite olika varianter i Europa med mästerskapsserier och grejer. Så där, men,
Det finns argument för det och emot. Sådär. Fast mästerskapsserie har vi testat. Det har vi testat. Och ja. Det är fan. Alltså, ja. Vi ska inte gå. Ja, man, danskarna kör det. Jo, ja. Fast de är också danska. Ja, de är danska. Ja. Därav. Ja, därav. De förstår inte bättre. Men man pratar ju väldigt mycket om att få till bra matcher som David nämner här. Och det tänker jag ju att alltså, i Allsvenskan och Superettan så det är ju en sak. Men det som väldigt många lyfter upp det är ju också U19 och U21-serierna som... Kanske lite av ett sorgbarn ändå. Ja, inte, jag skulle säga inte P19. Det är ju andra året som vi spelar med en nationell P19 nu. Och den känner, innan vi spelar dubbla norra söder och sådär. Nu möts ju de 14 bästa lagen där. Och åker hela Sverige och spelar mot den. Den känner jag fått ett lyft och klubbarna prioriterar väldigt hårt. U21-serien vill ju vi ska nästan vara den tredje bästa serien i Sverige. Om klubbarna prioriterar det och fokuserar på det. Men det skiljer väldigt mycket mellan klubbarna. Vi hade ju final U21 igår. Elfsborg mot Malmö 0-1 i... Två klubbar som satsat väldigt hårt på hela den säsongen och på vinna finalen. Det var en liksom högintensiv match där båda verkligen ville vinna den titeln. Då, sådär. Men det skiljer också lite mellan klubbarna. En del har farmaklubbar, en del vill A-tränaren ha sina spelare på träning som släpper inte som till B-lag. Alltså, vi jobbar med den serien varje år för att höja kvaliteten och statusen på den. För det är en jätteviktig serie. För våra bästa unga spelare som är 20-21 som inte riktigt platsar i första elvan och som samtidigt är för gamla för att spela P19. Det är ju de enda matcherna de får och det måste ju vara vassa matcher för att de ska kunna ta sista klivet för att bli startelva. Hur ser du på att en del elitklubbar också då istället gör samarbetsavtal med andra klubbar? Alltså så som, ja nu har ju Hammarby och HTFF som är ett mer, ett, ja de är integrerade liksom. Men andra har ju samarbetsklubbar som IFK som just nu kollar möjligheterna med Västra Frölunda och sådär. Att få till liksom bra matcher i antingen Division 2, Division 1 eller Superettan för att få speltid till unga talanger. Hur ser du på att många går den vägen istället? Jag tror att de gör det, alltså många länder spelar med reservlaget eller B-laget i seriesystemet. Vi får ju inte det i Sverige, än så länge i alla fall. Liksom. Och det gör ju att man då får hitta andra lösningar för att få den här viktiga speltiden. Mm. Bland annat med de exemplen som du säger. Då, liksom. Hade det varit tillåtet att ha reservlaget i seriesystemet, då hade liksom det löst sig naturligt. Och jag tror att det är också en sak för svensk fotboll att tänka på. Liksom. För det är väldigt, väldigt duktiga spelare som är så nära att bli etablerade elitspelare. Som får en för dålig miljö där precis när de ska ta sista steget då. Så för svensk fotboll så tror jag det vore väldigt bra om elitlagen kunde få ha sina B-lag i både och, där vill jag kasta in, vad händer med svensk fotboll? Och så här, om man bara tittar för hårt på eliten, alltså alla de här serierna och anrika föreningar som ligger i Division 2, om de helt, leker med tanken att Superettan består av farmarlag till allsvenska lag. Jag tror att man kan alltså reglera det liksom, att allsvenska B-lag får inte spela Superettan. Och de kommer ändå inte bli så bra, jag lovar. Om vi tittar på några exempel, de spelar på det sättet. Men där ligger de flesta klubbarna i, några i tredje nivån och de flesta i fjärde nivån. Liksom. Så de andra klubbarna är så duktiga så de kommer kunna konkurrera med de här B-lagen. Plus att jag tror att det kommer bli roliga matcher. Att möta man med FS B-lag för en ettan eller tvåan klubb i Skåne och så vidare. Men det är liksom en politisk fråga som är stor. För det är någonting, för vi har ju vår föreningsdemokrati och den är jätteviktig. Vi ser nu att AIK till exempel håller på med det här AIKF, vad det nu heter. FK, de håller på att spela upp ett lag nerifrån. Men vi får ju inte ha, alltså det är medlemmarna som ska äga föreningarna. Här är det ju liksom en annan klubb som då äger föreningen och så sätter de dit några pliktskyldiga medlemmar. Bajens gör liknande med HTFF. Vi var ju så arga på AFC Eskilstuna för att det var ingen riktig medlemsorganisation och ett riktigt medlemslag. Nu gör allsvenska lag exakt samma sak. De var tacksamma och sparkade på ett sätt. Ja, exakt, ja. Men nu gör de exakt samma sak. Och det är ju ett hot mot den svenska, liksom, hur vi har valt att organisera fotbollen. Om det ska vara på det här sättet. Så att det är inte helt lätt. Liksom. Och det är det jag menar lite grann. Liksom, att om det ändå blir den liksom vägen vid sidan för att lösa och hantera problem, kanske det är bättre att ta hela frågan och liksom diskutera det. Att den riktiga föreningen får med i systemet än att man ska liksom, och Svenska fotbollsförbundet håller på med en utredning och tittar på det här, hur de ska se på det här med klonföreningar liksom. För det börjar växa nu, dels har du några på seniornivå, de exemplen du har, men på ungdomsnivå till exempel BPDFF spelar ju SM-final i P16, från mot AIK häromdagen, det var ju inte BP utan det var ju BPDFF, det klonföreningen som gick till SM-final, så jag tror att det måste vi vara överens om hur vi ser på det, den frågan. Jag tänker, där vi började lite var ju uppenbarligen så här, investeringsskillnaden mellan Sverige och Norge. Det är liksom projekt 500, ett liksom väldigt bra steg för att komma närmare där. Men när man kollar på liksom monetiseringen av klubbarna på övriga håll, vi ser också så här, norska och danska ligan, deras liksom tv-avtal är ganska mycket mer värt än det svenska ditåt till exempel. Finns det någonting där
att jobba med från både SEF men också klubbarnas håll. Det finns liksom ett professionaliseringsjobb. Jag tror vi har pratat om det när du har varit med via digitalt också kring så professionalisering i klubbarna. Om det finns liksom ett steg att ta där också för att monetisera klubbarna ännu mer. Ja, men det gör det. Jag tycker klubbarna har en väldigt bra utveckling, jobbar väldigt professionellt. Och jag tycker bara det stora intresse som är runt våra liga på läktarna är ju ett tecken på att det var en produkt som väldigt många intresserar och vill gå och titta på och lägga lite pengar på för att se och sådär. Sen måste vi vara duktiga på att få marknaden och värdesätta det högt så att vi får ett högt värde på nästkommande tv-avtal. Men det är ju en stor komplex fråga där, men det vi kan påverka är ju att ha så bra produkt som möjligt. Vill man inte kalla fotboll för produkt, men i det här perspektivet så får man göra det. Och vår produkt är ju bättre än den norska produkten. Det tycker vi, absolut. Ja. Det tycker Norge också. Men vi vill ju vinna fotbollsmatcher, det är ju det allra viktigaste för oss. Det är ju alltid det viktigaste, att vi är så bra som möjligt i fotboll. Sen är det andra oerhört viktigt med att skapa ekonomiska resurser för att bli ännu bättre. Men hur gör ni då? För någonstans sticker ju Sverige ut. Noah Bachners genomgång i Expressen och även hans bok tidigare liksom har gått ner på det faktum att vi sticker ut. Vi har inte VAR, det är föreningsdemokrati eller 51%-regeln och sådana saker. Och 2 829 275 arenabesök har noterats så här långt under säsongen, vilket är rekord. Det har aldrig varit så många som har varit och kollat. Så att vi gör ju väldigt mycket rätt nu. Hur gör ni för att slå vakt om det här? Så att det inte blir liksom, nu ska vi lyssna allt för mycket och införa VAR. Vi ska kanske plocka bort vissa, om det är 51%. Alltså, behålla det här, för det funkar. Hur mycket pratar ni om det? Det är ju hela tiden balansgången med det unikt svenska. Och vi tycker, som i våran fotboll, och det är vad det som gör att skapa intresse för våran fotboll, för våra fans, våra publik, våra samarbetspartner som är jätteviktiga. Och sådär, va? Kontra att samtidigt vara konkurrensmästare internationellt. Och den balansgången är ju väldigt svår. Men för vem är man det då? Om du tar VAR-frågan som exempel, liksom. Om man lyfter blicken lite grann så har alla stora ligor, alla stora tävlingar utom Sverige har VAR. Och på damsidan har inte. Ja, nej. Men det beslutet vi tagit än så länge. För det är så de som har makten i svensk fotboll tycker majoriteten än så länge. Och vilka har makten? Jo, det är de som går på årsmöten i klubbarna och mobiliserar i en fråga. Och då måste vi rätta oss efter det så länge. Inte de som är för VAR mobiliserar och går på årsmöten. Men det kanske inte är så dumt med VAR ändå. Men vi måste ju lyssna på de som bestämmer och med vår struktur så är det ju medlemmarna som går på årsmötena som bestämmer. Lite förenklat. Det är klart att Svenska fotbollsförbundet skulle kunna ta det här beslutet. Bara pang. Men de vill ju naturligtvis inte göra det om inte de klubbarna som omfattas av det är positiva. Då. Så det är ju ett exempel på en fråga. Liksom. Och att Svenska fotbollsförbundet är inte en egen liksom, juridisk person heller på det sättet. De är ju alla klubbarna i Sverige. Ja. Så att om medlemmarna säger nej så borde de rimligtvis tycka samma sak. Ja, att de är men i det här fallet är det ju SEFs medlemmar som tyckte det. Det är ju inte säkert att men distrikten är ju inte engagerade i den här frågan. Så det blir ju väldigt tydligt en elitfråga om vi pratar just om VAR. Då. Och där kanske det finns en poäng med det också. För att alltså, det är ju Svenska fotbollsförbundet som äger Allsvenskan och Superettan. För att vi har ju inga stängda ligor i Sverige, vilket är en bra sak. Och det är därför frågan ligger på Svenska fotbollsförbundet och inte på SEF. Ja. Men däremot så tycker jag, eftersom det är svensk elitfotboll och de klubbarna som berör, så finns det ju en poäng med att det faktiskt är klubbarna som får bestämma den här frågan. Just utifrån att absolut om 5 år så kanske det är andra klubbar som är i Allsvenskan och Superettan. Men det finns ju ingenting som hindrar att man tar ett nytt beslut då ifall de som klubbarna som är nu inte är för. Så att det finns ju en poäng med att alltså, frågan ändå försöker ligga där, tänker jag. Ja, men det stämmer. Och någonstans har det inte tagits något formellt beslut om VAR i svensk fotboll. Däremot har det tagits beslut på rätt så många SEF-klubbars årsmöte att de klubbarna ska vara emot VAR. Det är ju där, och där har det ju stannat. Frågan har ju pausats där på något sätt. Och det är ju där vi står nu. Man kan ju ta diskussioner. Liksom bara situationer mellan Blåvitt och Elfsborg liksom. Hade vi haft VAR så hade han blivit utvisad på spel naturligtvis. Liksom. Mm. Men nu har vi inte problem med det. Och då kan vi inte heller kritisera det, upplever jag egentligen. Klitti gör ju en jättemiss där. Han är ju den första att erkänna det när han ser situationen. Från tv-bild ska man vara noga med att säga. Han såg ju inte från rätt håll och han gjorde felbedömde situationen. Men det blev ingen utvisning. Men då ska vi inte heller kritisera det, kan jag tycka. Om vi inte vill ha VAR, då får vi acceptera att domaren såg inte det. Då kan inte vi komma med tv-bilden och säga, men fan, ser du inte att vi är utvisning åt andra hållet? Liksom. Nej, han såg inte det, domaren, och vi har ju bestämt att det är han som ska döma. Vi ska inte ta hjälp av tv-bilden. Liksom. Så man får ju köpa båda sidorna av det, liksom, baserat på vilken ståndpunkt man har. Jag tror att det är nog ganska många som ändå kan acceptera att det blir alltså, vissa felbeslut ibland och sådär. Och det tror jag också är en viktig poäng att också lyfta upp. Att man får nu acceptera att en del saker kommer att hända, även om jag tycker att vi ska
ändå ställa ganska höga krav på både de som utövar sporten men också de som dömer sporten. Men däremot så tycker jag att man kanske, om man ska kolla på domarna i Sverige, så finns det nog anledning till att se över kanske spelförståelsen mer. För den, nu skrattar du David, men där kanske det finns lite utvecklingspotential sett till att så här, vissa felbeslut får man räkna med, men att ha den känslan för när ska man släppa på spelet, när ska man blåsa av. Där tycker jag ändå att det finns en del förbättringspotential. Och det är ju ingenting som VAR kommer förbättra. Nej, det är inte. Och det är det. Men samtidigt också, ju tryggare domarna känner i sin miljö och ju mer matcher på hög nivå de dömer, desto duktigare kommer de bli på. Liksom, sådär. Och, Men en grej som jag inte riktigt förstår. Vi ska snart prata med Norge också, Erik Hoftu. Men en snabb fråga som dyker upp här, kanske långt svar. Men såhär, vi ställer krav på hur många VIP-platser det ska vara. Det ska vara tak ovanför de som sitter på läktaren. Vi har så oerhört mycket krav runt omkring. Men egentligen väldigt lite krav på det som är det viktigaste. På planen. Och jag, nu kommer jag då till underlaget. Så borde man inte kunna ta pengar ifrån tv-avtal eller vad det nu kan vara. Och sätta in i en fond. Så att vi liksom så här, ser till så att folk som spelar i vår högsta... lag som spelar i vår högsta liga, två högsta ligorna, kan spela på ett underlag som resten av världen spelar på. Att vi inte håller på med den här plasthärvan. Och jag vet att i många föreningar, arenorna ägs av kommunen, vilket ställer till det på ett sätt. Och jag vet att i Borås så ska de behöva få upp antal 100 timmar, inte fullt ut dubbla, utan lite, några 100 timmar till med liksom ett bra, om man säger, hybridgräs och liknande. Då ska de kasta in det och köra. Tänker du soltimmar nu? Det nej, 100 till träningstimmar. Det kan bli tufft i Borås, tänker jag. Nej, de är ju 2-3 där. Nej, men de behöver få in träningstimmar för att få liksom ekonomi i det hela. Men just underlaget, för jag vet att vi har pratat mycket med norrmän om det. Att konstgräs, vad det ger med spelet och vilka spelare vi får fram. Alltså, hur närvarande är den diskussionen? För jag vet att Per Mattias Högmo upplever att norrmän är bättre på att föra den diskussionen. Med att få fram mittstopper eller centrala mittfältare. Vi får höra med Erik. Ja. Han var ju en gammal hyfsad mittstopper. Ja, han var det. Men, nej, men kolla på Bode, Glimt och Molly. Men de spelar ju på konstgräs och gör det framgångsrikt i Europa. Så. Men grundproblemet som du säger är nog att det är kommunerna som äger arenorna. Och det blir ekonomi. Och då vill de använda några planer och så vidare för att de ska göra de investeringarna. I förhållande till de andra investeringarna de gör i sin kommun. Skola, vård, omsorg, hela den debatten. Och det är svårt för oss att liksom kräva någonting av det. Men absolut, en teoretisk... Men ni kräver ju VIP-platser, absolut, tak och... Absolut. Alltså Degerfors, de måste bygga om för 30 miljoner. Det är motsvarande några miljarder i Stockholm, om man säger befolknings... Alltså där finns ju sådana krav. Ja, absolut. Ja, men det är riktigt. Ja, men planfrågan är svår här. Alltså, man ska, men teoretiskt skulle vi absolut kunna sätta av en fond själva. Och själva finansiera den typen åt arenaägarna. Det skulle ju teoretiskt. Men än så länge har vi inte kommit så långt i den debatten. Är det inte dags att släppa underlagsfrågan nu? Nej, det är inte det. Nej, det är fan absolut viktigt. Vi kan ta med Erik nu också. Välkommen Erik. God morgon. Hur går det? Tusen tack. God morgon. Det går fint. Gör det. Härligt. Vi sitter och snackar lite grann om underlag som man spelar fotboll på. Vi har ju pratat med Per Mattias Högmo som är tränare här i Sverige nu. Och han har ju lyft det att konstgräset har gjort att ni har fått fram mycket sämre mittstopper i norsk fotboll. Det är vanskligt att vara bestämd på det utsagnet där och kunstgräsdebatten och utveckling av speciella spelartyper. Den pågår i Norge på fullt. Det är väldigt mycket synsing, starka meningar, men klart det är gjort väldigt lite forskning på området, så man vet ju inte, men man antar. Så har nog möjligens rätt Per Mattias att det spelas en lite annan typ av fotboll på kunstgräs, och för en roll som mittstopper så blir det kanske en lite annan måte att bland annat försvara sig på i box och så i en mot en situation. Och så handlar det också, tror jag, om vilka spelartyper man letar efter och prioriterar. Och i Norge så har vi ju i de sista åren fått fram väldigt många goda tekniska offensiva spelare, och då är det frågan om en och man letar också lite på fel hylla när man då rekryterar spelare. Så det är ju väldigt sammansatt och som jag sa, mycket synsing och många meningar, men
vi har inte en facit på det. Det har inte. Däremot så har ni facit på hur man gör för att få fram bra fotbollsspelare och bra fotbollslag. Om du hade liksom fått ge Sverige några tips på hur vi ska göra och organisera vår fotboll, vad skulle det vara? Nej, det är ju flera orsaker till att Norge eller norsk fotboll är på ett gott steg för tiden. Det är det. Kanske något av det allra viktigaste är att vi börjar se konsekvenserna av satsningen på akademin som startade för 6, 7, 8, 10 år sedan. Nu kommer det upp väldigt många unga, goda, spännande spelare som också får möjligheten ganska tidigt i toppklubb. För 7-8 år sedan så jobbade 40 tränare med unga spelare i akademin. Idag så jobbar det 250 tränare. Och det är klart att då får många unga spelare en god resa och de får möjligheten att ta steg under då kyndig vägledning. I tillägg så tror jag också att genom Molde och Bodø Glimt speciellt som har varit nog två väldigt stabila topplag i Norge har egentligen dominerat norsk fotboll de senaste åren. Gjort att de spelar då i Europa år efter år som är viktigt för utvecklingen av fotboll för också för omdömet till norsk fotboll och så när det kommer till prisen på norska spelare när de ska säljas. Det har varit väldigt viktigt att vi har två stabila topplag som har varit där hela vägen. Och så tror jag också ett tredje moment är lite sen Ødegaard och Haaland-effekten på samma måte som säkert dere upplevde Zlatan-effekten för en del år sedan. Norske fotbollsspelare ser att det är möjligt att bli väldigt god själv men kämpa ett litet långt i norr och jobbar man hårt nog, jobbar man gott nog så kan man bli så god som bara det. Så det är nog tre orsaker tror jag att norsk fotboll är som jag sa på ett gott sätt för tiden. Du, märker vi av i Sverige att Zlatan alltså har klingat av? Var det liksom en annat... Alltså, nu, Erik säger nu liksom att en anledning kan vara att de har Ødegaard och Haaland. Vi hade ju Zlatan. Vad ger det? Det är ju svårt att mäta, men jag håller med Erik att det är viktigt att vara förebilder. För det krävs väldigt, väldigt mycket jobb och insats som en ung spelare att, för att försöka bli en toppspelare. Liksom. Mm. Du måste träna väldigt mycket, du måste vara väldigt målmedveten. Du måste offra väldigt mycket kanske av vad dina kompisar gör i tonåren för att nå det målet. Och där har jag och Zlatan varit en stor förebild naturligtvis. Mm. Sen har vi lite grann samma problem som Erik är inne på. Liksom att det är mycket, jag tror vi är duktiga på att få fram offensiva tekniska spelare. Så här, liksom. Det är inte lika spännande, lika roligt, lika intressant att försöka bli en bra mittstopper. Liksom, som är lite tråkigare uppgifter på en plan kanske. Du ska blocka skott, skrina bort forwards, täcka ytor. Du får inte, det är inte du som avgör matcherna. Så, där. Så det är en balans där. För vi behöver, de spelarna är lika viktiga i ett lagbygge naturligtvis. Om ni rannsakar er själv både i Norge och Sverige då. Är det kanske någonting i tränarutbildningen eller i spelarutbildningen som gör att man premierar väldigt mycket? Alltså när man får en grupp så tänker man att de ska göra mål, de ska vara offensiva, de ska lära sig allt det så är det ju inte för att bli en offensiv spelare som man tränar för. Att kanske tidigare börja också lägga in defensiva träningar och mer fokus på det, alla de delarna du pratar om nu. Ja, men jag tror just att de som vill bli fotbollstränare, unga, ambitiösa, den roliga delen i det hela är ju att skapa en attraktiv, rolig anfallsfotboll och göra mål och sådär. Va? Men jag tycker att det är lite för lite fokus på försvarsövningar som är lite tråkigare att genomföra på träningen och kräver lite mer av individerna. Liksom. Så den balansen kanske gått lite för långt. Mm. Vad tänker du om det, Erik? Jo, det tror jag är helt riktigt. Och så tror jag det är, som jag sa lite inledningsvis, något med utvälgelsen av spelare också. Vilka spelare ser man efter tidigare? Vilka spelare rekryterar man in till klubban? Och man har en tendens att se att de små tekniker som behandler barn hurtig, som är god en mot en offensivt, och prioriterar dem. Och så tror jag att i hvert fall i norsk fotboll är vi inte lika god till att se dem som kan då bli en god mittstopper, som har då kanske lite annan typ av färdigheter, lite annan typ av fysik i en tidigare ålder. Så jag tror vi mister många potentiella goda mittstoppare på vägen och att vi inte är goda nog till att se det tidigt nog. Mm. Jag ska bara kolla innan du ställer frågan. Måste du gå? Du ska i Solna. Härliga Solna. Jag måste ut i Solna. Ja.
Men om du går så går, annars får du sitta kvar och prata med Erik lite grann. Så du får ja, men det är kul att se Erik. Du kan fråga han sen om han egentligen är brandsupporter. Om han är brandsupporter. Ja, det är han. Men det får ni ta ja, det ser så nu går jag. Ja, du går. Hej då. Jag tänkte där Erik, där du inledde där förut med satsningen mot akademierna som inleddes för ett antal år sedan. Är, hur jobbade ni från centralt håll i Norge för att hjälpa till med finansieringen av den satsningen? För vi ser ju nu att norsk fotboll lägger väldigt mycket mer pengar på akademierna än vad vi gör i Sverige. Nej, det blev tidigt bestämt att en del av midlarna genom medieavtal skulle öremärkas till akademien. Och så genom MTF, den organisation som jag är sportchef i, har då startat den jobben för ja, 7-8 år sedan. Med att då mejsla ut det programmet som då skulle vara gällande i klubb. Och genom då ställa stora krav så har klubban sagt men säkert då fått på plats goda akademi med riktig med mycket riktig kompetens. Så det handlar om att få finansierat det för klubban själv har ju egentligen inte de pengarna i utgångspunktet. Men så är det också viktigt att få klubban att tänka att en investering i akademiet med att få fram då egna unga spelare ger då en möjlighet att tjäna stora pengar vid spelarsalg på ett senare tidspunkt. Så en kombination av midlarna centralt genom medlemsavtalen och så att klubban då har investerat sen. Fick ni eller pekade ni till klubbarna vad de skulle använda pengarna till eller fick klubbarna själva avgöra vad de skulle lägga pengarna på? Det har varit en väldigt viktig diskussion de åren akademiklassificeringen som vi kallar programmet har virkat. Det är hvordan rammene ska vara, hvor trange de ska vara eller hvor vide de ska vara. För oss har det viktigt att varit och stilt en räcke krav som gör att alla klubbar må genomföra en vara god på en del områden och så har vi också gett lite mer handlingsrum på andra områden så vi inte ödelägger då klubbans egen identitet för att det jobbas olika klubbar och det måste vi också hänsyn ta men stort sett så är det innanför ett ramverk som alla klubbar då måste förhålla sig till. Är det så att alla elitklubbar i Norge har en heltidsanställd ungdomstränare? För det är någonting vi i Sverige kanske bara skulle kunna drömma om. Ja, för all del. Också i OBOS som är det andra nivå i norsk fotboll. De bästa akademierna vi har ju akademi från 1 till 5 stjärna och de bästa akademierna, de 5 stjärnas akademierna har upp till 16-17 heltidsansatte i akademiet. Och så går det då nedover med antal resurser jo färre stjärna du har. Så det jobbes väldigt gott och vi har fått på plats många viktiga funktioner. Allt från akademiansvarig till många tränare, till fysisk tränare, till medicinsk ansvarig. Nu håller vi på att se på det med mental tränare, om att det ska vara ett krav också i de bästa akademierna. Så vi utvecklar oss hela tiden och vi ser att ju fler goda resurser vi får på plats, till bättre spelare får vi utvecklat. En annan sak som vi har pratat om lite här tidigare i programmet är just det här med liksom ytor att träna på. Och om man jämför Norge och Sverige så har ju ni ungefär 100 fler stora fullstora konstgräsplaner i Norge. Ni har dessutom dubbelt så många fler inomhusplaner. Och det var lite kul, jag pratade med en norsk kompis om det här som sa så att men Elsa, du får tänka att norskarna de gillar att idrotta mycket mer. Och jag vet också när man varit i Norge och framförallt i bergen så går alla norska ungdomar ut på tur på söndagar. Vilket känns sjukt i en svensk kontext. Det skulle aldrig hända att någon går ut på skogspromenader, kanske i Värmland och Pär, men inte annars liksom. Men hur kommer det sig liksom? Alltså, en sak som jag funderar på är att ni har betydligt mycket fler kommuner också i Norge än vad som finns i Sverige. Ni ungefär, även om ni minskade 2020 typ ner 100 stycken så har ni ungefär 350 kommuner medan vi i Sverige har 280. Kan det också spela roll utifrån att det kanske är mindre samhällen men att också alla prioriterar någonstans ändå att ha en plats där man kan idrotta på? Ja, det är ett väldigt sammansatt och komplicerat spörsmål du ställer. Men du är smart. Nej, jag har inte några orsaker till det. Det är många.
många av kommunerna lägger ju förhållandena väldigt gott i rätte för att barna ska få lov till att ha möjlighet att gå på idrott. Och det finns ju ett mångfald av idrott i Norge också, det är ju inte bara fotboll. Bland annat skisport står ju väldigt starkt. Och det är ju hela tiden också en diskussion i Norge i förhållande till det att specialisera sig för tidigt. Det är det många som menar att barn blir dratt i en eller annan riktning för tidigt och då inte får lov att hålla på med flera idrotter samtidigt för exempel. Men det med traditionen med att vara ute på tur i skog och mark och vara tidig i aktivitet, den står väldigt starkt i Norge och är med då att vi ser barna på väldigt tidigt då. Och barna blir också vant till fysisk aktivitet tidigt, så det är ju ett plus helt klart. Mm. Härligt. Jag tänker så här att vi kommer antagligen för anledning att kontakta dig framöver, för vi kommer fortsätta den här diskussionen och jämföra lite grann med Norge. Men jag måste bara avsluta. Visst är det så att ni har en gyllene generation framme nu i landslaget? Ja, absolut. Det har vi. Det är inte bara Ødegaard eller Haaland. Vi har en räcka andra unga spännande spelare också. Så har inte vi helt fått det till på A-landslaget. Det har inte vi. Det ser ju tufft ut igen och får se till ett mästerskap. Och det är ju inte gott nog med så många goda spelare som vi har för tiden. Men det kommer upp många spännande spelare helt tillbaka från 15-16 års åldern som norska landslaget kommer att få massa glädje av i året framöver. Men så länge ni håller samma nivå på målvakt och mittstopper i landslaget framöver så är jag väldigt nöjd. Vi fick se, lite Anders Tromsens försvarsförmåga i måndag, så han kanske har lärt sig lite försvarsskola även på konstgräset i Norge. Nej, vet, norska försvarsspelare ska man inte röra med tångens. Ja, du, det var annat på din tid ska jag säga, då var det bättre försvarsspelare. Men tusen tack för den här morgonen. Bara hyggligt. Ja. Och så snackas vi en senare anledning. Ja, det gör vi. Ha det. När man blir ju, pratar med Erik, så känner man bara att vi är längre och längre ifrån det än vad jag trodde. Vi hade lite bra känslor när vi pratade med Svante här. Alltså, ja, men fan, vi ligger bra till, och så bara så här, nej men vi är 6-7 liksom helt sanställda i varje elitklubb. Ja, på vissa bara. Nästan inte 16-17 på vissa, eller var det 6-7? Jag antar det ungdomsledare på femstjärnor. Jag bara, det är ju en skolklass som bara sitter och jobbar med. Exakt. Det är ju sinnessjukt, och många klubbar... Alltså elitfotbollen i Sverige har ju knappt någon. Ja. Alltså. Men man ska inte ge upp hoppet om svensk fotboll. Jag vill säga, vi har en sjukdomsinsikt och vi tar ganska stora kliv framåt hela tiden. Och att bara ha sjukdomsinsikten gör att vi kommer långt. Men jag är dock lite orolig för att om inte vi tar ett riktigt totalt grepp kring att öka investeringar i svensk fotboll, så kommer vi till slut hamna så långt efter att det inte kommer finnas något annat alternativ än att driva upp 51%-regeln för att komma ikapp. Det är därför vi behöver agera på det här nu. Jag håller med om det, och jag håller också med om att det är inte bara om det sportsliga. Jag tror egentligen de flesta medlemmarna kanske som är engagerade bryr sig inte så mycket huruvida Blåvitt tar sig till Champions League eller Conference League eller vad det nu kan vara just nu, utan det är väl att man vill känna igen sin klubb och sådana saker. Ge mig en ledare som säger att vi ska prestera utifrån ekonomisk tabellsituation. Alltså 7 till 9. Jaha, nej, du vill ha det. Ja, nej, men jag vill ha någon som säger att vi ska leverera mer relevant liksom så. Nej, men vi ska leverera utifrån vår ekonomiska tabellposition. Mm, till att börja med. Och sen så vill man göra. Sist jag vill ha någon som lovar topp 3 och sen försvinner. Men det är det som är problemet. Målbilden ska ju så fall vara att öka den liksom ekonomiska konkurrenskraften. Ja, men det är klart. Ja. Men du kan inte säga om du ligger 7-9 att vi ska komma topp 3. Då har du redan satt i en dålig sits. Men målet måste ju vara att vinna. Då måste vi säga att vi måste öka vår ekonomiska konkurrenskraft. Jo, men långsiktigt. Men problemet är många. Jag vet att Blåvitt gjort det 1000 gånger. Jag pratade med Håkan någon gång om det också. Sluta oss, vi har blivit lite bättre på det. Att sluta säga ett årtal för vissa saker. Mm. Utan man når dit när man är redo. Typ om du ligger i superettan. Säg inte att vi ska gå upp 2025. Utan vi ska bygga en bra grund, och sen när vi väl är klara för det så kommer vi gå upp, men gör det bra. Sen om det tar 2 år eller om det tar 7 år, det är egentligen skitsamma. Men det tror jag är det enda sättet att bli liksom långsiktigt. Men vill man släppa sig tid, så kan man ju säga det. Vi ska prestera utifrån vår ekonomiska 100%, situation. 100%. Ja, men det jag ändå tänkte säga är att så här, jag tror att Sverige har ju någonstans ändå valt väg i liksom fotbollen. Att så här, vi, precis som vi pratar om här, har valt att vara någonting annat. Och det är också någonting som jag tror...
ett, väldigt många är väldigt stolta över. Två, är också värt att offra mycket annat för. Det är nog ganska många som ändå tycker att det är bra att vi kan äga våra klubbar jämfört med att få in utländska investerare som har andra intressen och kan använda oss som en reservhylla till liksom större klubbar och sådär. Men däremot så tror jag också som en väldigt stark vän och anhängare till den svenska fotbollen så tror jag att det är väldigt viktigt att vi som också är det är de största kritikerna till utmaningarna i svensk fotboll. För om vi inte lyckas vara kritiska och lyckas på ett eller annat sätt få in mer, att vi kan bli mer konkurrenskraftiga jämfört med andra länder som faktiskt har samma system så som Norge, ja, men då tror jag också att kritiken mot det rådande systemet kommer att öka. Och därför är det väldigt viktigt att vi fortsätter att hela tiden ta kliv och fortsätter att försöka utvecklas. För att vi kan ju inte bara säga att ja, men vi har den här regeln och så lägger vi oss platt, utan tvärtom. Vi måste kunna konkurrera med Norge. Jag håller med. Sen tror jag liksom att jag älskar ju också att vi är så vi är så svart och vita i att det är katastrof eller så är det helt fantastiskt. Men om man börjar så skrapa lite grann på det, så har vi väldigt mycket unga, duktiga svenska fotbollsspelare som är ungdomsproffs runt omkring i Europa. Mm. Alltså som har tagit steget tidigt. Man kan säga att vi är dåliga på att skriva kontrakt, men så här, svensk fotboll producerar fortfarande bra fotbollsspelare. Jag är inte, i grunden inte jag orolig. Jag tror aldrig vi kommer komma så långt efter Norge så att det är kört. Jag tror snarare att det här är bara en tillfällig dipp. Snart kommer vi gå förbi dem igen. Det är inga konstigheter. De gjorde saker lite för oss. Lite före, men så här, det finns inget att se här. Nej, men så här, men pendeln står ju någonstans. Ja. Alltså, under rätt många år så vi garvade åt Norge. Mm. Det är klart att någon gång så kommer de få en leadersknäpp och bli bra. Lite grann. Och sen så kommer de falla tillbaka till sina jävla åka längdskidor och vad de nu håller på med där. Men det gäller att vi inser att anledningen till att de är bra, det är inte ett att de har haft tur. Det är inte att det liksom har slumpats fram med gyllene generation som man pratar om. Men lite grann så är det ju att de har, alltså att det sammanfaller, tror jag liksom. Fast jag tror samtidigt att man måste respektera att de har gjort en stor satsning. En satsning som vi i Sverige inte har gjort. De har lagt upp en strategi att till 2028 så ska vi sälja för 1 miljard. Vi pratar här om att vi någon gång ska sälja för 800 miljoner. Mm. Det är vårt mål. Men de sätter upp till 2028 ska vi sälja för 1 miljard. Sen har de strategiskt arbetat med att vika en del av TV-avtalet som är mer värt i Norge än vad det är i Sverige, till att just investera 90 miljoner i akademiklubbarna. I Sverige så får vi 15 miljoner genom Unibet till akademierna. I Norge så ger de 15 miljoner från norsk toppfotboll och sen så ger de ytterligare 90 miljoner genom TV-avtalet. Det är enorma summor jämfört med vad vi investerar i Sverige. När det kommer till planytor så ligger de långt framme. Och där tycker jag inte att man heller ska acceptera och säga att Norge är ett rikare land. För Sverige är världens 9:e rikaste land. Mm. Jag tycker det är helt oacceptabelt att man då har kommuner som inte bygger fotbollsplaner på 20 år. När man ser en stark befolkningstillväxt. Ja, verkligen. Alltså, eller att 60% av alla kommuner ens saknar en översyn om vilka idrottsytor de har. Mm. Det är helt oacceptabelt. Man måste ha det dels folk ledande inom fotbollen som säger att vi måste investera i ungdomsfotbollen och det måste kosta. Och så måste man ha politiker som säger vi måste investera i ytor. Inte bara på grund av att vi ska bli konkurrenskraftiga utan för att det är jättemånga andra samhällsfördelar. Och det måste kosta. Mm. Men det jag tänkte komma till med så här, jag tror att en del av grejerna du tar upp är ju sånt som okej, vi ökar betydelsen utav TV-avtalet till exempel. När jag satt och kollade nu, senaste årsmötet jag var iväg på, då började jag kolla så att matchday är fortfarande det viktigaste för svenska klubbar. Det är inte TV-avtalet. Mm. Och så länge det är så, då sitter ju ändå klubbarna med lite leverage mot sändande bolaget och säger så här, vi vill lägga våra matcher där vi har mest publik. För om man kollar nu, det är 2, nästan 3 miljoner som har gått. Det är liksom den största inkomstkällan. Det gör ju att vi faktiskt kan bevara fotbollen lite grann som den är nu. Det vi gillar, det är en super, liksom, det är en superbra liksom, liga. Sett till liksom, att folk går dit och blir underhållna och tycker det är kul att gå dit. Frågan är liksom, så här, om vi strävar efter att bli topp 10. Mm. Eller 10:e bästa ligan i Europa. Mm. Vi leker, det ska vara vårt mål. Jag tror att vi var där uppe och snurrade någon gång på 90-talet. När Blåvitt var som bäst ute i Europa. Men vad måste vi ge upp då? Alltså är vi beredda på att ge upp det som medförs om vi ska bli en ännu bättre liga? Alltså, så att det är lite grann så, vad är ligan till för? Är det för att vi ska fostra spelare? Ja, men man kan argumentera för vi faktiskt fostrar spelare en gång. Vi har ju fostrat den tredje bästa spelaren kanske i världen.
Zlatan. Och vi har fått fram... Vi ska inte överdriva. Ja, men när han var som bäst var det ju Messi, Ronaldo, så var det Zlatan. Mm. Det var ju det man pratade om när han körde. Och vi har fått fram många andra i kölvattnet efter det. Hugo Larsson liksom börjar liksom röra på sig. Det är inte nattsvart. Vi har ju kollat i FCK, liksom, vi är 16-17-åringar som springer kring och gör kaos. Men jag ska säga så här, vi gör väldigt mycket bra idag. Mm. Det är det som är grejen. Jag tror, de grejerna som du säger, ja, vi kan satsa mer på våra akademier. Vi kan satsa mer på spelutbildningar, sådana saker. Men sen det övriga, jag är inte säker på att vi ska bli än mer beroende av TV-avtal till exempel. Nej, men TV-avtalet är en grej. Och jag menar så här, det handlar väl mer om att okej, men Norge viker de här pengarna från TV-avtalet. Finns det en annan investeringsmodell i Sverige? Bra. Men vi behöver satsa på ungdomsfotboll och det behöver kosta. Ja. Men oavsett om du kollar liksom på det här med liksom, ja, men supportvänliga avsparkstider och liknande. Alltså, jag tror definitivt att det är ganska många som har klagomål i år på att det är ganska många matcher som ligger samtidigt. Det är ganska många... Jag tror att det också hade gynnat liksom att ge fler tv-tittare ifall de ligger på lite olika tider. Absolut. På en lördag. Vi har väldigt sällan lördagsmatcher i Sverige. Det är några få lag som får extremt många lördagsmatcher. BP är ett av dem. Och så är det vissa lag som det i princip aldrig. Sent men på lördagkvällar. Men alltså, vi hade inte velat ha en lördagsmatch i Sverige. En het match 20.00 en lördag. Jo, 100%. Liksom. Men, jo, men så här, ju mer vi då släpper till sändande bolag, desto mindre så kommer det bli den här lördagsmatchen. Och samtidigt som sen vi vill ge mer makt till dem och placera ut matcher och sådana saker, så ser vi att det är årsmötesbeslut, åtminstone två stora klubbar. Jag tror att det är Malmö och Blåvitt som har att... Några fler också, som har att vi ska inte ha våra bortamatcher på vardagar som är längre än en viss sträcka. 30 mil. Ja, och det går ju helt emot då kanske det var... TV-bolaget vi har. Så att man ska vara lite så här, det vi vill för att bevara ligan och få alltihopa, det är här. Det TV-bolaget vill här. Men oavsett så här, en sak som väldigt många lyfter också, det är just det att så här, ja, absolut att jag vill se så få vardagsmatcher som möjligt. Jag tycker det är, framförallt med tanke på att jag bor här uppe och åker ner till Blåvitts matcher, så ställer det till den där jag ligger på både måndagar eller har de här veckomgångarna som vi har två gånger om året. Men det som ganska många lyfter, det är också att i Sverige så paketerar vi Superettan och Allsvenskan i samma paket. På vissa andra ställen så gör man olika. Och det finns anledning, tycker jag, att se att exempelvis när Superettan ska avgöra så gör det samtidigt som Allsvenskan. Finns det möjlighet att lägga den matchen en dag tidigare så att det finns ett intresse även kring att se liksom, slutstriden i Superettan. Går det att lägga liksom, damallsvenskan också så att man inte behöver se att det krockar med exempelvis slutspurten av herrallsvenskan. Alltså jag tror att det finns möjlighet att ändå se lite annorlunda och använda mer av tiden som finns på helgerna. För nu är vi väldigt låsta till att det bara finns 15.00 eller 17.30 lördag och söndag. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. Mm. Ja. Härligt. Myggan har kommit in här och då vet ni vad det innebär. Det är ju en tydlig myggnärvaro. Mm. Så att vi ska ta tag i myggan, men först ska vi kolla till det här. For those on the sidelines, football is the relentless pursuit of progress. It's about developing a vision that can be built upon year after year. That's why searching for the next wonder kid never stops. Perfecting your tactics never stops. Finding your winning edge never stops. Progress never stops. Varför gör hon så? Jag vet inte. Han skapar lite yta och Janogy klackar in den! Janogy! Madeleine Janogy! Vilken match hon gör! Det är 4-0 till Hammarby. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Är fast besluten om att vända den här trenden? Frågor.
Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att allt ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon och jag tror att den sista frågan som du ställde innan vi kollade på lite grejer från Dobb-TV, hur myggan mår. Ja. Jag tror att frågan slaskade ut men inte svaret. Men han mår jaha bra. Jaha. Mm. Det ser man, det lyser om myggan ja idag. Ja. Nu är han här, nu ska bomba. Jag får den här om det Colleen Rooney, alltså. Alltså, ja. Vilken jäkla dokumentär. Alltså. Ja. Men, folk säger att Beckham bra, det här var ju tv. Men är det en dokumentär, för jag har bara vetat om bråket, men är det en dokumentär som ligger Disney, där ute? Disney. Alltså om det bråket? Ja, från hennes perspektiv, det är alltså. Det är, oh, wow. Men från vem är det? Nej, det är hennes, alltså hon är, Rebecca Ward är inte med en sekund. Hon är inte det, det är bara, nej, det är bara. Ja, det är alltså Wayne och hon och barn och agenter och det är. Men det är sånt jättehat, eller hur? Nej, men det var eller? Så slist, det är bara så snyggt av henne att hålla på och ta fram vem det är bland hennes följare och sånt, hur hon gör det och sådär. Mm. Det är väldigt snyggt. Men vad, om du bara drar en jättekort så här, vad ligger konflikten i för de som inte vet? Konflikten, då träffas 2016 på EM, sitter bredvid varandra av en slump, lite polare, börjar följa man på Instagram. Någon lägger upp privata bilder från Wayne Rooney. Det var ju lite sådär stökigt. Mm. Någon av dem fyller körningar med tjejer och vidare och sånt. Under den perioden så dök ju bilder upp på The Sun för ens privata konto. Och efter lite tänk vem det kunde vara så gjorde hon liksom en trap. Och den trappen funkade. För Rebecca Vardy hade tydligen en bra relation med The Sun. Och sen är det då rättegång för förtal från Rebecca Vardy. Det är så bra så det finns inte. Ja, bra. Vem hejar du på? Nej men alltså Rooney, alltså den är, det är ja såklart ja. Det är såklart. Det är såklart ja. Man sidar med Rooney. Ja, hon har ju sålt det här till, ja, till då kommer han sida med Vardy. Det känner jag direkt. Colleen hela vägen, ja, det är det. Ja, Verkligen. Otrolig scen, hon är ju ganska petit och trevlig tjej sådär. Eller liksom vanlig tjej. Colleen, hon är ganska normal sådär liksom. Men hennes uppväxt i Liverpool när hon boxas med sin pappa när hon typ är 8-9 år. Nej. Det är bland det stökigaste jag sett. Jag läste grejer att bizarr, men jag läste några grejer om att för de träffades som de var rätt unga. Wayne och Colleen. Mm. Och då var det så här, men hur var det? Så här, men vi insåg ganska tidigt att vi var typ samma skrot och korn. Alltså du var ju han, föräldrarna i Stockholm liksom. Ja. Mörsat på båda två liksom. Ja, men hennes familj var ändå så här, markant mycket mer Porsche tyckte han. Liksom. Han var, alltså, här, men han var ju väldigt så lite rädd för hennes familj för att så Porsche i det här området. Ja. Det såg jag ingenting av från de här bilderna. Nej, den här måste man. Det är alltså Disney. Disney, 3 avsnitt bara, 40 minuter styck. Ja, det är skitbra. Ja. Har du kollat någon Robinson då? Ja. Om jag har alltså. Okej. Okay. Tankar. Alltså. Nej, men det är väl matbrist hon lider av. Ja, de är jättehungriga. Ja. Det snurrar i skallen på henne. Hon borde verkligen tänka efter lite grann. Mm, ja. Jag tycker alltid att det är jättedumpig mobbing och sånt, klart. Men det är också så här, man är med i Robinson och man vill vinna. Då måste man ju på något sätt kämpa över den humpen och försöka socialisera det. Plus att så, om det är så att man har paktat ihop som ett gäng 100%. Och kör ganska hårt där och sen är man den sista kvar i den pakten. Mm. Ja, men liksom det är sånt som kan hända lite. Ja, eller? Alla sådana twists and turns, vad det nu är i tävlingen, vad det är, att man tappar målet så lätt på att vinna. Mm. Ja. Jag förstår att det är jobbigt, men du ska ju vinna det här. Det gäller ju bara fuska fram och liksom vara trevlig. Ja. Nej, men bra år hittills. Ja. Jag är jättenöjd, jag tycker det är kul. Men låt oss släppa bombmattan. Rakt ut. Ja. Det är ju onsdag. Ja, det är jättebra match ikväll i kuppen. Det är kul. Ja. Kul gängmatcher. Jag tror du ska komma upp här. Hur där. West Ham, Arsenal, Bournemouth, Liverpool och Manchester United, Newcastle. Det är de tre matcherna du ska bomba in. West Ham behöver verkligen en vinst där efter rätt stökig period. Och jag tror att vi kan se ett kryss här lite i min tanke. Arsenal har Newcastle och glöm bort vilka de möter i andra mötet. Vilka möter de i Champions League? För det vänder ju Sevilla hemma. Mm. Som är rätt viktigt, så kommer fram mot helgen och sen mot tisdag. Men jag tror att 2-2, fartfylld tillställning. Straffa och gör det. Det är min gissning. Bournemouth-Liverpool. Här är ju också intressant. Bournemouth möter City på lördag.
vilken match bestämmer sig för att gå för den goda i Arola, heter han, va? Jag tror att det blir tyvärr så att de kommer att torska mot roterande Liverpool och torska även på lördag. Och sen så har vi två matcher på sig innan det är landslagsuppehåll, och löser inte han någonting då så tror jag han ryker. Och sen har vi då mina tankar. United har ju bara lätta matcher i situationstecken i november. Det här är det första. Det är enda svåra, så att säga. Och jag tror att Newcastle måste rotera ordentligt. Alltså, för de har ju sagt var Arsenal och sen Dortmund. Mm. Så de kan inte vara på att spela. Och har lite skador också. De har ju skador som det är. Så jag tror vi kommer att se ett jätteannorlunda Newcastle kväll. Så att utan start 11 tror jag United vinner den här matchen. Och sen så får de svårare mot Köpenhamn borta och Galatasaray borta och allt vad de har som kommer. Ja, härligt. 216 rader, så här är väl en sån här Janne man går ihop med någon polare liksom. 2, 3, 4, beroende på hur många man är. Så blir det. Hoppas vi på mycket mål ikväll och där och mycket utdelning. Exakt, och det är ju ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 bast. Och så finns stödlinjen.se om du har problem med ditt spelande. Vi ska alldeles strax prata med en som har koll på Queens Park Rangers. Marti Cifuentes, Bayerns före detta tränare, har ju landat in där. Mm. Och då undrar ju säkert folk så här, vad är det här för klubb? Ja, men det ska ni få reda på. Crystal Palace. Som. Vad säger det? Crystal Palace, som de sa på presskonferensen. Vilka gjorde det? Deras pressekreterare råkade säga Crystal Palace istället för Queen Park Rangers. Mm. Och Cifuentes bara... Fel klubb. Det är så roligt. Ja. Stark start. Ja, det är väldigt, eller det är bra att han ändå hade koll på vilka han skulle träna. Ja. Så det var ännu värre om han satt såhär, yes, I'm very happy. Ja. Men jag tror att det var en markering från Bayern också. Alltså det är lite liksom... härskarteknik, ja. Verkligen, ja. Verkligen. Mm. Nej, jag tror han bara åker. Nej, det var härskarteknik. Ja, sånt vet man inte. Men hur som helst, innan vi har med oss så lovade jag ju att... jag ska bara kolla, är det Fredrik eller är det Viktor vi ska med nu? Det är det. Ja, för det stod ju två. Ja, vad härligt. Jo, jag lovade ju i början att vi skulle prata lite grann mer om matcher som har spelats. Var det någon av er som kollade på landskampen igår? Jag satt faktiskt på ett plan från Köpenhamn igår när matchen spelades. Så jag såg inte matchen, kollade sammandrag efteråt. Men det är ju, ja, vi kan ju räkna bort OS för det första. Det hade man ju nästan kunnat göra innan matchen. Men nu börjar man ju känna sig det. Det har varit ett väldigt svagt Nations League från Sverige. Ett Nations League som betyder väldigt mycket på damsidan. Vilket inte gör så mycket på herrsidan. Man börjar ju känna nu lite att såhär, blev vi kanske lite lurade av den där VM-insatsen? Vi var ju ändå liksom sidade 8, 7-8 därinför. För det har ju sett väldigt svagt ut sedan dess. Ja, eller så är det att det är ganska naturligt efter en sån VM-sommar att man får en viss baksmälla sen. Och sen har vi ju duktiga och viktiga spelare skadade. Ilestedt, Rolfö borta, som kanske är, båda två är ju rankade som topp 15 i världen. Mm. Så att det är väl klart att det... Men det är även inför den här samlingen har du ju sett liksom. Ja. Men vad fan. Vi är väl ändå, vi kom tvåa i VM, va? Fyra. Ja, okej. Okay. Ja. Där är krokarna i alla fall. All right, men då ska någon jävel avgå. Däremot Musovic och ganska ordentlig tavlan då, den ska ni ha såklart igår. Och nu är det ju, ja, det varit lite svaja insatser. Det har varit det. Från semifinalen då, som vi då förlorade. Ja, vi förlorade den. Ja. Tyckte att det, i min värld så vann vi den. Ja, ja, vi hade kanske gjort det om det inte hade varit för den där lilla... Vi tar den. Nu ska vi faktiskt till, som jag då nämnde då, det är ju att Marti Cifuentes har skrivit på för Queens Park Rangers. Och då undrar man, vad är det här för land? Vad är det här för klubb? Ja, men vi vet ju att en av mina närmsta kompisar, Simon Wilcox, är ju en stor QPR-supporter och följer dem noga. Men det är ju ett lag från London och har ju på något sätt, nu får Fredrik inte lyssna när jag säger det här, men de är väldigt finska i sättet när de idrottar. De brukar hitta en väg att förlora precis när de har chansen att liksom göra något stort. Men de har sjukt lojala
supportrar. Och det är ju en, jag ska inte vilja säga att en sekt, men de som är inne där, de är passionerade. Ska vi ska då kolla nu med Fredrik Montgomery. För det första, ett mäktigt namn måste jag ändå säga att du har efternamn där. Hur kommer det sig att du hamnade i Queens Park Rangers, i deras värld? Ja, det är en lång historia, men för min del var det att jag det var ju något om man skulle följa på tips extra tiden, och jag föll väldigt från tvären i tröjorna. Tyckte det var coolt med rändrat tvären, och sen fortsatte det så, även om det har varit en bärdalbana i under årens lopp liksom. Men det är väl framförallt det liksom, tror jag. Sen är det ju en liten slump, man tittar på en match och så gillar man laget och sen fastnar man helt enkelt. Sen var de på besök i Sverige och spelade 86 tror jag det var, då kollade jag där, så att det var. Mm. Så är det. Men du, vad är det för, hur mår klubben som Marti Cifuentes tar över? Ja, men det har väl varit bättre tid skulle jag säga. Det har ju hänt väldigt mycket. För ett år sedan så ledde man ju Championship. Man hade en väldigt duktig tränare som heter Michael Beal som fick ordning på laget. Spelare som Chris Willock och Ilias Shaer som några känner till kanske firade stora triumfer. Det såg jättebra ut. Sen lämnade han för Glasgow Rangers till många besvikelser. Och sen har det varit en tränarkarusell som inte har fått spelet att lyfta. Man räddade kontraktet med några borta segrar i slutet av förra säsongen och sen då Gareth Ainsworth som tog över så småningom under våren har inte fått ordning på det helt enkelt och också fått mycket kritik för sin spelstil, så att klubben mår inte bra, heller inte så bra ekonomiskt liksom. Man har en liten financial fair play situation där man måste hålla i pengarna. Hur har hans, liksom, att Marti Cifuentes tar över, hur har det landat i QPR-kretsar? Det lär ju vara ett ganska okänt namn för dem. Ja, det är nog två läger där. Många vill ju ha den här gamla hjälten Neil Warnock då, som ju har gjort lite till sin specialitet att rädda klubbar som är i knepiga lägen. Liksom. Han har ju gjort det på flera platser. Och han var ju också i QPR och tog upp laget i Premier League senast 2011. Så att det var väl många som såg den här nostalgivärningen och hade hoppats på den. Men det finns också ett gäng som verkligen känner för att man ska prova något nytt. Inte gå på det här engelska traditionella utan prova någonting. En yngre tränare kanske från utlandet. Så det är lite blandade känslor. Och vad tänker du? Men som supporter både då till Hammarby och QPR så är det lite blandade känslor. Men jag tror att Gareth Ainsworth som då har fått sparken nu, han fick mycket kritik för han spelade väldigt mycket långa bollar och liksom mer eller mindre exkluderade de spelarna som verkligen måste vara tongivande då, som just Ilias Shaer och Chris Willock och här kommer en tränare som bygger sitt spel på att spela genom mittfält, som spelar upp bollen mycket liksom possession baserat och så att jag tror att möjligheten att QPR ska lyfta under Martis ledning är lite bättre i alla fall än vad de tidigare tränarna har haft. Mm, spännande. Du, när får man se er tillbaka i Premier League? Nej, men det kommer ta tid. Nu är det bara en fråga om överlevnad liksom, och få lite bättre ordning på ekonomin och så vidare. Det finns ju en stor fanbase, det finns liksom ett stort intresse för klubben, men det är inte liksom, det är inte ens en femårsperiod tror jag. Utan nu gäller det att stanna kvar i The Championship och det kommer vara en utmaning nog i år liksom, för Marti att lösa det. Liksom. Mm. Spännande att följa. Tusen tack för att du var med den här morgonen, Fredrik. Ja, tack så mycket. Härligt. Tack, tack. Tack, ciao. Roligt det där hur man landar in i klubbar. Ja, verkligen. Och egentligen skulle jag kunna ha gjort samma resa för att när jag började följa goda Chelsea så var vi ett skitlag liksom. Ja. Så. Mm. Jag tror du menar som Marti. Jag tänkte också. Ja, nej, just började. Nej, men det är ju rätt fascinerande. Han råkade få QPR och de fick inte liksom. Men det var ett lag som gick rätt. Alltså, det var väl bara 15 lag som gick mycket på tips extra. Ja. Så att det är ofta, det märker man ju. QPR är ett av dem. Exakt. Wolverhampton vet jag många. Stefan, vår
Ja, men för anledningen till att typ så här Wolverhampton, West Brom, alla Midlandslagen är poppis, det är för att när SVT skulle köpa in Premier League way, way back, och grejen var att Lars-Gunnar Björklund då, legendarisk sportjournalist, Tottenham supporter, Djurgårdare, skulle åka till Italien för att köpa rättigheterna, för det var ju den fotbollen vi var uppväxta med och fick till oss väldigt mycket där då, från 50-talet och framåt med Grenoli och sådana saker. Men han fick ju nej på det, så han åkte ju hem och liksom, ja, det blev ingen fotboll från Italien. Mm. Sen skulle han åka över och göra ett reportage om rävjakt i Midlands. Och så säger han så här, ja, så bla bla, vi tänkte gå och kolla på fotboll. Och så satt han där och kollade så här, fyra hemma en lördag, matchen började, det är ju ganska bra. Mm. Borde man kunna visa. Och bra inramning. Mm. Men då fick de bara köpa rättigheterna till Midlandslagens hemmamatcher och deras matcher i början. Aha. Så därför var det sjukt mycket oproportionerligt många som följde Wolverhampton, okay. Aston Villa, West Brom. Ja. Och därför är de så stora än idag i den generationen. Nej, jag tror att Lasse Lagerbäck håller på Wolverhampton. Ja, och det kommer typ från Tipset. Han är nog rätt årsbarn för det också. Ja, men exakt. Så hela den liksom... Bra trivia. Ja, eller hur? De hade sån dubbelgult QPR i lördags. Väldigt irriterande. Jag missade med Fredrik. Vadå? Att... Nej, men alltså, de mötte ju Leicester. Ja, Tipset var det rätt viktigt för utdelningen. Så det är kryss där. Ja, det är så flippar jag över och kollar. Och då lyckas han först ta ett nacka på en kille. Gult kort. Och sen putta till honom i bröstet. Alltså ordentligt. En dubbeljänne. Alltså en sekund efteråt. Så att dubbelgult fick han. Det är hemskt. Nu ska vi ta oss till Holland. För det var alldeles för länge sedan man fick surra med Viktor Kai Edvardsen. Han är ju nu nere och gör kaos i Holland. Han gör stor succé i höstens succélag Go Ahead Eagles. Och han har tagit till X, eller ska vi säga Twitter, och rasat lite grann så att det har nått hela vägen upp till Sverige. Men här sitter han. God morgon Viktor, hur är läget? God morgon, det är bra, tack. Du, vad härligt samtal vi hade igår med Patrik Werner som var lite stressad och pressad över tabelläget och konstaterade att alla är för jävla snälla nu. Vi skulle behöva Viktor Edvardsen. Hur mycket lider du med Degerfors och dina vänner där? Nej, men jättemycket såklart. Man var ju med på hela den resan där för några år sedan och vet hur mycket fotbollen betyder i Degerfors och runt omkring där, så att det är klart att man lider när man ser dem spela, för att det känns lite som att det är samma glöd längre som det var när jag själv var där. Tre månader av ditt unga liv har nu spenderats i Holland och Defenter. Vad har det gjort med dig? Hur mycket bättre mår du? Slippa Djurgården. Nej, men det rullar på. Det är en ny utmaning och det var det jag ville ha när jag valde att flytta, så att vi trivs jättebra här nu. Jag har ju varit i den där, jag skulle nästan inte vilja säga det stad utan mer samhälle. Hur trivs du där? Nej, men jag trivs bra. Vi bor lite utanför själva stan, så att vi bor i ett jättefint område här, ett husområde, och har bra grannar och som oftast är och kollar på matchen också. Så att, det är tur att vi har börjat ganska bra här. Hur upplever du ligan och laget? Ligan är i det högre tempo här än vad det är i Allsvenskan. Så såklart att när man spelade stormatcher, derby eller mot Malmö och sånt, så kommer man ju upp i också i en bra kvalitet och i ett högt tempo. Men jag tycker ändå att skillnaden på individer och som lag är högre här ändå. Så att det har varit en rolig början och man har lärt sig mycket redan. Hur har det varit med att komma in i laget och liksom hitta liksom dig själv och våga göra allt du har gjort när du varit trygg hemma i Allsvenskan? Är du på samma nivå där mentalt? Ja, mentalt är jag. Det är ju någonstans det man har förberett sig för under längre tid. Men det är ju ett helt nytt språk. Prata engelska varje dag, det
har jag nog aldrig gjort så här mycket, så att bara det är en omställning. Sen så, ju mer bekväm man blir i en grupp, desto mer plats tar man ju om man vill göra det, så att det har inte varit några problem. Sen så är jag ju bland de äldre i laget också, så att jag är en viktig pusselbit i omklädningsrummet också som ska fungera, så att det har varit ganska enkelt ändå. Hur ser du på din egen utveckling? Känner du själv att du automatiskt blir man automatiskt en bättre spelare när man kommer till en helt ny utmaning, en nivå upp, mycket högre tempo och sådär, och du får ju liksom regelbundet speltid också? Jo, men det blir ju så. Sen så, jag har varit inne på det innan också, vi tränar lite längre än vad man gör i Sverige, så att fysiken blir ju väldigt mycket bättre om man säger så. Vi tränade jävligt hårt och mycket i Djurgården, men jag var ganska förberedd på när jag kom hit, men jag var ändå jävligt långt bort från de andra. Så att jag har legat i som bara den just med fysiken, och som är en stor del i våra spelsystem genom att springa ganska mycket och sådär. Så sett har det varit en omställning. Kommer det som en överraskning att vi ligger så pass långt eller lite efter fysiskt i Sverige? Med tanke på att det är en grej som inte är... Du behöver inte köpa in en dyr spelare för att vara bra fysiskt, utan det är bara att träna. Ja, nej, alltså... Jag tror det är ganska individuellt i svensk fotboll i alla fall. Man har mycket eget ansvar så genom vad man äter och hela den biten här. Ja, med inför 2 dagar inför varje match så här, vi måste pissa en kopp för att de ska se hur mycket... Ja, men skit man har ätit, hur mycket man har druckit. Man gör så här bodyvägningar. Ja, men jag gör det 1,5 veckas mellanrum hela tiden. Så att de har väldigt koll på individnivån på ett annat sätt än vad man kanske har i vissa klubbar i Sverige. Jag vet inte alla. Så det blir, pizzan blir precis när man har tagit den här fettmätningen. Och så får man bara deffa sen ner till nästa... Nästa mätning, jag fattar. Hörru du, det var ju jävligt roligt. Jag gillar ändå när du tar till Twitter. Och det är ju mötet mellan Göteborg och Elfsborg. Och där, jag vet att Pontus Wernbloom satt i utlandet och kollade på matchen och var förbannad. Bjärsmyr har ju berättat att han var så här så han knappt kunde prata och blev ännu sämre på att säga R. Och Tobbe bara satt och fräste liksom. Och allting handlar ju om den här situationen när Klitter kanske får lite fel och varnar en blåvittspelare istället för att ge rött kort till en Elfsborgsspelare. Och där gick topplocket nere i Defender hos Edvardsen. Berätta hur upplevde den här situationen? Nej, men alla har ju sett den kanske 100 gånger om, så att han gör ju ett stort misstag. Det är inget oblunda över hur blåvittspelaren kan få guldkort när han är dels först i duellen, och sen ser man ju hur Elfsborgsspelaren verkligen är efter och väljer att fullfölja, så att det ska ju vara såklart rött. Och hade man haft VAR så hade ju de gått in och dels ändrat beslutet och gett här rött kort. Och sådana små rättvisor hade man ju velat ha. Nu säger inte jag att jag är för VAR, men ja, vi har ju VAR här och man vet, det är inte så som det har varit i Norge exempel med massa minuters avbrott och sånt. Jag var med om, med mitt första mål här blev ju avblåst på VAR för att men min axel var liksom 2 millimeter. Var du nöjd med den? Ja, exakt. Då vill man ju inte ha det. Men när det är sådana här stora maktavgörande grejer så tycker jag att man, man måste kunna kolla på det. Hur är det att när du spelar med VAR? För en del säger att spelarna blir väldigt medvetna om att du är liksom övervakad, att du inte gör vissa grejer. Stämmer det? Ja, man tänker lite extra samtidigt så vi har ju med 2 spelare i laget som åkt på rött för att de har gjort fula grejer, så att vissa spelare gör det nog. Jag kan tänka på det ibland typ när man ska gå i djupled eller någonting, att man vågar inte gå kanske för tidigt för att de oftast vinkar. Men nu väntar de ju och låter en
avsluta anfallet innan de tar upp flaggan. Men då kan man ju tänka på det lite, men annars jag har faktiskt inte tänkt på det överhuvudtaget. Så att... Man ser ju inte filmningar längre i de ligorna som använder det. Jo då. Nej, alltså du ser förstärkningar, men det är en annan sak än filmningar. Okej, okay. All right. Ja, men så här, vi är ju på olika sidor om den här, ån. Ja, men jag orkar inte tjafsa emot. Nej. Det här är lite svarta fåret här i studion. Ja. Ja. Ja, men, okay. Men du, bara snabbt, jag har ju som sagt varit en snabb vända och kollat in Go Ahead Eagles, sett både laget, sen var jag där och jobbade lite under dam-EM var i Holland 2017. Det känns som att det är en väldigt familjär förening och liksom, alltså det är inte gigantiskt så, men ändå väldigt familjärt. Hur är din bild av Go Ahead Eagles? Nej, men det är precis så. Jag har ju haft tur att komma till sådana föreningar där det är väldigt familjärt. Ja, men om man ska ta det lika långt till Karlstad exempel var samma sak. Liten förening, familjärt. Degen, Djurgården då, storklubb, men ändå så familjärt. Och så nu då. Så att jag har haft väldigt tur i de klubbarna jag bytt till, att det har varit en jävla god sammanhållning och man jobbar som en enhet här. Och det såg man bara, vi hade cupmatch igår och det blev övertid och hej och hå, och planen var katastrof. Så att, och då gäller det att man är en grupp som dels trivs, men också att man har det här familjära och runt omkring. Så att, nej, men jättekul att det är så här. För dig personligen så kan man ju säga att det gick ju extremt bra i Degerfors. Det gick såklart bra i Djurgården också. Men där pratade en del efteråt liksom att vad du behöver för att leverera, alltså för att må bra. Om du skulle beskriva det, liksom, vilket utrymme behöver du i ett lag? Eller vad behöver du för dig själv för att kunna liksom prestera på topp? Men framförallt så det är klart att utanför planen har stor betydelse hur man trivs och sånt. Och ska man ta Djurgården så trivdes jag skitbra, men kanske sen gjorde jag 9+9 mitt första år och sådär, och levererade ganska bra. Sen kan det ju vara delar i spelet och sånt som kanske inte klaffar hela tiden, men kollar man på anfallarna de har nu så har inte de gjort hälften så mycket poäng som jag gjorde när jag spelade. Så att det kanske, något rätt kanske man gjorde också. Så att, men det är klart, måendet utanför är ju prio och där har jag bra hjälp med de personerna jag är runt omkring mig. Finns det något agg du känner runt liksom hur det blev uppbrottet från Djurgården, eller finns det besvikelse i hur det blev? Ja, det är mer kanske en besvikelse. Jag vet från en supporterhåll att de tycker också att jag förtjänar mer än hur utfallet blev. Sen så är det så att det gäller att prestera. Jag presterade inte på topp heller av olika anledningar, så att det är en balans där mitt emellan. Man kan ju inte bara skylla allting på, ja men på några individpersoner, utan jag får ta en del kritik där också såklart. Men det är klart jag saknar att spela i Djurgården och om allt vi ändå gjorde förra året. Mm. Du, jag lyssnar på Hunden Katten Glassen ofta och det är ju en blåvitt podd. Väldigt kul när de har torskat. Och där så var ju du med och inför mötet med Degerfors tror jag och pratade lite grann. Och då var de ju på det lite grann att ska du inte komma hem till Blåvitt, ska du inte komma dit och så vidare. Det var ju inte jättenära men ändå lite snack i somras. Hur ser du framöver? Har du det som en dröm någon gång att få spela för din hemstads största lag? Jo, det är klart att jag har det. Det har jag nog alltid haft. Sen så har det ju varit med olika anledningar till att jag inte har gått dit. Och sådär. Men det är klart att det har varit min barndomsdröm att gå ut på Gamla Ullevi. Det vet alla om. Sen så... Så händer ju olika. Man tar olika vägar och sådär. Och i somras så...
Det är klart att det var lite aktuellt, men det var ändå min sista chans att gå utomlands och pröva på det i en hyfsat bra liga. Så att jag valde att ta den chansen istället. Sen så kanske man inte ska bli utlånad från Djurgården till Göteborg. Det ser inte ganska bra ut heller. Så att, men det är klart att jag har en dröm att få spela på Ullevi i blåvitt färger. Samtidigt så har jag ju väldigt stor respekt för Djurgården och det, ja, men Bosse och framförallt Henke och Lena där SLO har gjort för mig. Så att det kommer bli svårt ändå om man ska hem och om båda klubbarna ens vill ha en. Det blir väl som Tobbe Hysén hade väl samma lägen. Alltså, om man ska, han har ju varit i Djurgården och sen så blev det hem till Blåvitt. Och alla unnar ju honom den, liksom, att det blev så. Ja, men Viktor, vi ser ju att det går ganska bra för dig. Jag har notiser på din klubb och sådär och ser ju att det går både bra för dig och din norska kompis med samma namn där. Men jag har inte heller glömt bort vad du lovade mig på Sturekompaniet i somras. Så att vi ser fram emot att se dig i den blåvita tröjan sen om ett år. Alla jävla löften. Jag behöver inte säga det högt, men han sa samma sak till mig på Karlstad. Ja, just det här jäkeln håller ju på Karlstad. Ja, det är nog inte aktuellt. Ja, vi ser inte det. Nej, men vi ser fram emot att se dig, Viktor, om ett år. Du är jättevälkommen hem. Härligt. Ja, låt oss hålla kontakten. Alltid härligt att snacka med dig. Och ta det lugnt där nere i Defenter. Det ska jag göra. Det är alltid lika roligt att vara med. Ja, ha det gött. Tack. Ha det. Samma. Tja. Okej, nu när myggan är här så låt mig dra ett skämt som jag har väntat på nu. Jaha. Jobbet är inte höjd för ett, alltså, exakt. Ska vi svara på en liksom, fråga? Nej, du bara drar rakt upp och ner. Mm. Måste bara hitta så att oj, ska skriva nya skämt. Det heter ju Defenter. Ja. Defenter, ja. Okay. Ja. Hur kommer det sig att man aldrig behöver passa tider i Defenter? För de väntar. De väntar. Ja. Det väntar. Ja, det är bra. Bra. Snyggt. Det var högre nivå än vad jag trodde det skulle vara. Nu missade jag på din sida här. Alltså. Ja, men herregud. Det är liksom inte ens... Det är här att man har dig. Ja. Författare. Ja. Du har fortfarande inte fattat den, eller? Jo då. Det har gått in. Jag har tänkt. Okej, du har tänkt. Ja. Och förstått. Ja, men också så här. Är det någonting jag borde säga? Alltså, du vet. Ja, okay, du har ingen sån spärr som stoppar dig. Nej, men det här var ändå okej. Okay. För att igår så drog ju tydligen Robin ett skämt om sågspån. Okej. Okay. Som inte jag fattar. Nej, jag det låter som att det flög så där. Ja, men det var det som var grejen. Och det är väl någon som skriver på Twitter så här att ja, vilket roligt skämt om sågspån. Och Robin var så här, ja, vad kul att du fattar. Och jag var så här, är det ett skämt ens? Nej, det här var ju tydligt. Det här var ju ett bra skämt. Ja, exakt. Ja, nej, och då undrar man ju vem det är som är stand-up-comedian här egentligen. Det roliga är när jag säger att jag förstod skämtet och du direkt sa det här var ett bra skämt. Alltså, ja. Du liksom uppar det. Ja, men det var fint. Jävligt bra. Fin ja. Vilken härlig morgon vi har haft. Nu är klockan 9 och då ska vi ta vår Mats i skolan. Vad är det där för ordspråk man aldrig hört? Va? Du har koll på det? Ja, självklart. Mats i skolan? Jag har hört det. Ja. Mm. Vi kan ta den efteråt när vi har släppt de som sitter och kollar nu. Vi är tillbaka imorgon. Och det är Axel Insulander och Niklas Niemi i studion med en hög gäster. Så att missa inte det. Tack för den här morgonen. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik.